Fan Limpan, ja. Göteborg, nu är vi här. Äntligen, västkusten som de brukar säga. Västkusten, lite ledighet, weekend. Ja, alltså jag vet inte vad du säger, men jag är jäkligt sugen på en bira. Du vet vad de säger, den första är alltid god. Den är jävligt god, men du, jag tror de har något, någon schysst utesväng där på avenyn. Så vi kan väl klampa dit och slå ett getdag eller? Ja, men vi gör det. Skönt att det är så jäkla avslappnat jämfört med Stockholm. Ja, jo, det är lite lugnare. Åh men... oh, fy fan, vilken jävla slisk där borta kan vara. Men vad fan? Det är ju Cornelis. Nej. Eller? Jo, det är ju för fan Cornelis. Ja, visst fan är det Cornelis. Vad fan? Hur svårt ska det vara när jag säger till dig att sälja på 200 miljoner och inte 150? Varje gång är det så här, Adam. Varje gång. Jag säger till dig och du lyssnar inte. Gång på gång på gång. 200 fucking miljoner riksdaler. Packa dina grejer. Du får sparken. Vi hörs sen. Hej, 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 hej. Vad gör du här? Vad kul! Vad fan är du här? Men jag festade på Stureplan igår och så vaknade jag upp här runt hörnet. Så jag tänkte jag testar på Göteborgs nattklubbsliv idag, tror jag. Men jag ska ju runt hörnet här till någon soldoja typ. Någon solklubb, jag har ingen aning. Men vad gör ni då? Ja, nej, men vi kör en liten weekend här, vet du. Vi semestrar lite. Tänkte du hitta en uteservering, ta en bärs och bara upptäcka Göteborg lite mer? Ja, men är ni kvar på Spike var fortfarande grabbar? Nej, vi har lämnat det. Vi har lämnat det bakom oss. Ja. Vad gör du nu för tiden? Nej, jag har blivit guru. Jag säljer kryptoprogram nu, online. Nej. Jo, coaching och allting. Jag har 100 män under mig liksom. Kör min kurs så får du se. Jag visar dig sen. Jag hörde att det ska vara en jävla pyramidskam. Nej. Det där är bara hatare som säger, gubben, jag löser in dig och jag löser in dig. Och så tar vi det därifrån. Ni kan tacka mig sen när ni känner igen. Men den här dagsdojan, vad är precis som du tar. Men ni är lediga. Ja. Perfekt, ni hänger med mig nu. Ja, men om du löser det så. Jag löser allting, gubben. Kom igen, då kör vi då. Kul att se dig också. Det är riktigt. Lägg inte marron. Ja, men vi kör den. Löser det. Ja, så det syr alltid. Ja, det här känns inte jättebra. Nej. Ja, men, alltså, vi kan ju bara gå till avenyn. Alltså. Nej, grabbar. Vi ser in, grabbar. Jag löser det. Tyvärr. Ja, visst. Ingenting. Du sitter med på listan. Jag visste det. Cornelis, varenda jävla gång. Grabbar. Jag fixar in oss. Ja, men ändå står vi här. Vet du vad, vi går till avenyn istället. Nej, ni är lediga. Jag grabbar. Men, det är Porto Celeida, va? Stämmer. Kanske har en grabb här inne. En god gubbe. Låt mig slå. Jag sa inte löss. Tjena Anton! Tjena! Är det bra? Det är jättesugen, vad fan! Fan du, så här ligger till. Vi är i Göteborg. Det är jag, Cornelis och Linus här. Vi står utanför någon klubb som heter Porto Soleil här. Okej, fan vad kul! Okej, jag är här inne just nu alltså. Ja, du är här inne nu? Ja, jag står här inne och super till det rejält alltså. Har du rätt här? På riktigt? Fan vad sjukt. Ja, vi har lite problem med att komma in här så jag tänkte ju... Kika egentligen om du, jag vet inte vad, kanske kan lösa in oss på något vänster eller höger eller sådär va? Jag står i tjänst till dig kring, jag kommer ut och du löser alltid sådär, det är så jävla bra. Ja, jag kommer. Tack kring, hej. Nu löser jag det. Tjena grabbar, tjena. Här är vi. Tjena. Är de med dig, eller? De är med mig, ja. De är under mina vingar ikväll. Det är de, absolut. Det är inga konstigheter. Okej? Okay. Ja, jättebra. Ja. Ni två fick komma in. Tack så mycket. Nu ska vi nog spränga lite här. Kom igen då. Vi tar det lite lugnt ikväll. Ja, välkommen. Stanna lite, vi kanske ska snacka lite. Fan vad kul att ni är här. Ja. Alltså,
fan, Göteborg av alla jävla städer. Ja, kul som fan. Jävligt. Men, jag är ledsen. Det finns en person här inne som jag vet att ni inte tycker om särskilt mycket. Jaha, vad ska vi göra då? Undvik människan när ni ser han, okej? Okay? Men, vad är det? Du kommer märka vem det är, okej? Okay? Fan, gör du? Okay? Nu går vi! Kom igen, kom igen nu! Ja, okay. Ja. Jag var. Det är lugnt. Nej. Softa. Vad fan gör han här? Hur länge har han varit här? Han är nyanställd här. Han var ju på Spyboard scenen, som var inte länge sedan alls. Nej, jag vet. Han hoppar runt ganska mycket. Ja. Han hoppar runt ganska mycket. Vad ska vi nu? Ska vi springa någon annanstans? Nej. Vi kollar. Okej, okay. Vi kikar. Vi ska ha kul fortfarande. Vad fan, det är lugnt. Okay. Tjena, hej. Tjena. Är det bra? Ja, men det är på strålande. Fan, vad gör du här? Ja, men de behövde en ny barchef, så jag tänkte fan, men jag klampar in och styr upp det här skeppet då. Göteborg, ja. Ja, men västkusten, du vet vad de säger. Ja, just det. Jaha, ja, okej. Okay. Vi är här på semester, alltså en weekend. Jag och Linus i alla fall. Ja, ni är lediga? Ja, vi är lediga. Ja, men perfekt. Då kan ni bara stå och skotta grogg här. Nej, men det har... Nej. Säg att ni skottar grogg, då skottar ni grogg, okej? Okay? Ni skottar grogg. Porre ska springa bord. Bord blir sen. Först måste vi skotta grogg här. Vi har hungriga gäster här. Jag är på att köra om det går fort. Jag vet inte, vad känner ni? Om det går fort. Ja, men det går fort. Det går fort. Väldigt fort. Ja, för fan. Ni hinner spränga. Men jag ska väl... Ja, du ska du vara med. Du är med på gänget nu. Du är med här och... Jag är ute här och... Nej. Ska vi jobba in här och skotta grogg? Det får gå jävligt fort. Det kommer gå fort. Du ska redan i baren för fan. Ja, okej. Då kör vi då. Då gör vi det. Ja, så gott folk. Vi befinner oss på Porte Soleil. Idag ska vi skotta lite grogg. Det är Göteborg edition. Riktigt taggad på det här. Jag vet inte vad vi känner. Vi är fan fyra pers som ska köra då. Det är många. Nu är det mer än vanligt, va? Ja. Vi brukar vara tre, tror jag. Nu är vi första gången vi är fyra. Det här blir intressant. Och jag bara säger att den här videon är i reklamsamarbete för Porsche, Tom Collins, en alkoholdryck. Så det är reklam för 25+. En dryck som jag har tagit fram som är jävligt kul. Så vi kommer ju använda den här idag. Den kommer vara involverad. Det kommer vi göra. Jag kommer inte se så mycket. Ni kommer se videon, men vi kommer använda den. Okej. Okay. Ja, nice. Jag kanske till och med tar en knäpp nu. Ja, en liten stänkare nu. Mm. Ja, snyggt. Ja, det är bra. Finns på nästan alla systembolag i hela Sverige. Tom Collins, en färgblandad blanddryck med 5% alkohol. Ja, boys. Vad känner vi? Är du taggade? Ja, jag är sjukt taggad. Riktigt nice att vara här. Göteborg edition. Ja. Jag är taggad som fan. Fan, du ska vara på Stureplan, kom igen. Ja, egentligen. Men det här har testat på också, så det är ju hur bra som helst. Okay. Välkomna till Göteborg, grabbar. Tack så mycket. När vi ändå står här och vi är på den här extremt feta klubben som jag har hört ska vara, Anton, du har nog lite bättre koll. Är den topp 100 i världen? Topp 50 kanske? 50, 100, någonstans där. Det är high ranked, brorsan. Det är global elite, fattar ni? Det är global elite. Det är jävligt högt. Global elite är jävligt högt. Så här ligger till. Vi, tillsammans med Classified och Porte Soleil, kommer styra upp en jäkligt rolig fest. Alltså på kvällen, den 10 augusti. Så alla vi som är här, vi kommer vara här och massa andra. Ja, vad har vi att säga om det? Alltså det kommer vara stökigt som fan. Det kommer vara fett som fan. Det vill man inte missa. Man vill inte missa det. Nej. Det finns biljettköp. Exakt, det finns biljettköp. Så en biljett kostar 149 kronor till de 500 första personerna som köper. Och det finns en länk i beskrivningen redan nu. Annars kommer priset ligga på 250 spänn. Så 500 första, 149 kronor. Den 10 augusti, vi kommer vara här. Massa andra kommer vara här. Det kommer bli en jäkligt rolig fest här på Porte Soleil. Så jag hoppas vi ses där helt enkelt. Med det sagt, boys. Är vi redo? Har vi surat klart? Är det dags? Lajka, prenumerera och allt det här. Glöm inte prenumerera. Ringklockan. Plingplångklockan. Bickor, trickor. Vi kör. Nu vi kör. Dags. Kör vi. Nu kör vi. Ska jag en cocktail nu? Så första drinken heter faktiskt Saint-Tropez. Det vi kommer använda oss av ett highballglas och den här drinken kommer vi faktiskt att skaka. Vi kommer använda oss av jigger, så det vi kommer börja med är faktiskt 2,5 centiliter av Absolut Vodka Citron.
Och sen till det så kommer vi använda oss, det är en lite flädig drink, så vi kommer använda oss av Saint Germain, 2,5 centiliter också. Och så kommer vi använda oss av citronjuice, och då kommer vi bara en tvåa av den. Så tänker jag att vi kan isa glaset och börja med det. Och den här drinken som sagt, den ska skakas. Så vi skakar inte, vi känner att det är kallt. Det är som alltid, sealine jäveln. Vi vill inte ha någon krossad is i den. Och så kommer vi faktiskt använda oss av citron här, ja. En liten fin slice kommer vi använda oss av. Och det vi kommer toppa drinken med är faktiskt sodavatten. Som alltid, rör om lite innan. Och där har vi en Saint Tropez, mina damer och herrar. Tjena, tjena. Allt bra. Det är bra. Trevligt. Taggad? Du? Taggad. Jag är redo. Du är redo. Jag är bara här och gör min fucking grej. Du tänker att du kommer vinna den här gången? Jag ska inte ha för mycket hybris. Inte? Jag ska bara vara liksom down on earth och bara down to earth. Okej. Ja, men det vi kommer göra då, det är en Saint Tropez. Efterlikna den där. Får smaka? Du får smaka. Fan, skön. Ja. Det som är på bordet är vad du kommer använda dig av. Så har vi glas här, ja. Ja. Precis. Men det är bara att dra igång. Vi har ett glas, vi har vodka, vad är det för smak på den här jäveln? Citron. Citron. Citron, ja, citron vodka där, ja. Vad har vi här då? Ja, det är fläderlikör. Och det där är citronjuice. Vet du, vad fan håller du på med? Nu gör du drinken. Ja, ja. Jag håller på. Ja. Jag måste ju för fan smaka på materialet för fan. Ja, Kåringen, nu gör jag drinken. Den var stark. Okej, nu kör vi här. Ja, det är ingen alkohol i den där, ja. Nej, men det var en helvetes massa citron, kan jag berätta för dig. Hur mycket kör du då? Första? En fyra. Och så spiller vi lite. Det är lugnt, kompis. För vet du vad? Nej, just det. Ja, vi kör lite till. Vi brukar spela ut. Vi gör sådär. Sådär. Har vi lite vodka här i. Så sån här. Sån här fläderlikör. Man tror att man ska ha mindre än vad man faktiskt har. Men man ska faktiskt ha en hel sån här jävel. Och så gör man så här. Boom. Klart. Boom. Sån här. Vänder man på koppen. Och sedan. Vad fan håller du på med? Så, och sedan ska man ha den här jäveln också. Bara toppa den lite. Det kan ju fan inte se ut så här. Och där har vi den, kompis. Kolla på de här. Ser du någon fucking skillnad där? Ja, mycket skillnad. Jag ser ingen fucking skillnad här, mannen. Jag kan ju redan nu säga att det kommer nog smaka helvete. Du? Får jag smaka också? Nej. Den är inte kingen. Fy fan! Ja, det var inte kingen. Nej, vet du vad? Du kan gå ut härifrån och så kan du komma tillbaka bättre nästa gång. Fattar du det? Hej då. Anton, han är inte stabil någonstans. Alltså. Cornelis, kom in nu för fan. Hoppas vi får bättre här nu, alltså. Tjena, gubben. Hur är det? Välkommen. Ja, härligt. Nu gör vi grogg, gubben. Tillbaka på banan. Alltså, jag kan se så här. Det här kommer gå så jävla bra. Jag kan se så här, Anton, han öppnade inte upp starkt. Han gjorde inte det? Nej, alltså det var ju bedrövligt. Okej. Men det vi kommer göra idag, det är en Saint Tropez drink. Där har du min som du kan efterlikna. Du får smaka om du vill. God, fruktig. Fräsch. Det du kommer använda då, det är det som är på bordet. Och så ska du bara efterlikna den. Varenda jävla gång har du fan varit värdelös. Tror du det? Så hoppas fan på att du, är bättre. Lyssna på det här nu. Jag vill faktiskt vinna den här gången. Jag vill ändå satsa lite. Det sa jag förra gången också. Men det gick det var ju med hummern och det var allt möjligt här. Men den här gången vill jag faktiskt vinna. Vi är på port, det är sommar, det är fint, det är vibe. Bara köra liksom. Ja, men ja, exakt. Det är bara köra. Jag börjar med lite is, va? Absolut. Gubben, hallå. Är glaset du ska använda? Tack som fan. Alltså, Anton börjar inte starkt. Men jag är inte så här jätteförvånad, för han är ju liksom det, känns som. Liten så här rackare in där. Hur många centiliter tänker du att det där kör man tvåa. En tvåa vodka. Okay. Ja, två vodka. Okej, snyggt. Sen kör vi en här för något stukigt skön flaska så här. Fläder. Det här, jag tror man ska vara lite försiktig med den här. Så vi kör en liten sån här grej. Men här är också en så här tvåa. Ja, här står ju.
Vi kör en... Vi kör en etta där, tror jag. Jag tror den här ska inte smaka så super... Men du berättar, Kåre, att du tänker satsa. Exakt. Hur... Ska jag spränga lite? Ja, sen får du spränga. Ja, men hur tänker du själva så här... Kommer du satsa på varje drink, eller? Jo, men jag tror det. Ja, det tror jag vinna. Absolut. Jag vill ju faktiskt vinna, vill jag. Ja, ja. Nu ska vi se. Jag tänker att jag kör i lite is i glaset innan. Ja. Kör så. Behöver inte köra kanske lite, lite till. Vi kör lite. Så, lite. Mm. Ja, men jag hör det. Jag ser. Mm. Och sen, jag kommer inte köra så jättemycket. Ingenting mer. Jag kör en. Jag kör den här bara för att köra sig lite lugnt. Man har ju lärt sig en hel del genom åren nu. Ja, du vet inte fan om du har gjort. Ja, det vet jag inte. Nej. Eller hur? Mm. Kanske lite, men vet du vad, vi kan toppa av lite så här. Kör så, tar vi en sån här nice citronslice här. En där, alltid nice med extra citron liksom. Och Casper Unia. Den är klar. Där är min drink. Ja, om du vill bara gå igenom lite snabbt. Där. Ja, om vi går igenom lite snabbt här, Kåre. Du kör en två vodka. Två vodka. Du kör en etta. Ja. Och du kör en... En tvåa. Ja. Okej. Okay. Jag tänkte jämna delar och sen en lite svagare. Och så tänker jag så här, du såg att det var en citronskiva eller i, men du lade ändå in två. Men, två, dubbelt upp. Ja. Kom igen. Du är ju lite dubbel, du är lite sur där nu, men det är nej, så här, men jag tänker bara att det kanske kommer någon som inte är så jävla citronsugen. Ja, men bra att vi har en drink med citron i. Wow. Så här. Ja. Så här. Den är bättre än Anton. Ja, men härligt. Men den bra, är bra. Den är väldigt smaklös. Väldigt smaklös. Det smakar typ bara citron och inte någonting annat. Men det är gott. Det är gott. Jag tycker det är gott. Ja, men det är inte en lemonad man har beställt nu. Skulle inte halvdant dålig. Men jag försökte vara lite försiktig med den där flädergrejen där. Ja, men det ser lite läskigt ut. Du ser, det ser ut som någonting ur Narnia där liksom. Ja, men du kan gå ut. Du kan gå ut. Och så kan du ta in nästa kotte. Tack så mycket. Vi syns sen. Ja, det gör vi inte. Ja, alltså så här. Kåres drink, den var fortfarande bättre än Antons, men så här, tjena Linus! Tjena Kasper! Tjena! Bra? Det är bra, tack. Hur mår du? Kul att se dig här. Värsta jävla white party-temat här. Ja, vad fan, vi ska ju på semester, men så hamnar man här istället. Så ja, men det är kul. Ja. Men i alla fall, kul att du är här. Jag tänker att det vi kommer göra idag, det är en Saint-Tropez. Här har du min. Okej. Okay. Du får smaka, om du vill. Men det vi kommer använda oss av då, det är faktiskt vodka, citron, lite fläder och citronjuice. Så du har allt på bordet här, så det är bara... Men det är bara att dra igång. Okej, ja, men jag tar och testar den här lilla rackarna. Ja, men den där smakar ju gott. Vad kul att vara tillbaka här. Mm. Vad tog sen sist? Man är ju lite avdankad va? Skickar ner lite is i den här rackaren. Ja. Tänker väl att vi börjar med de starka dryckerna. Hur mycket är de här på nu igen? Det här är en fyra. Vad tänker du att du kör på den där då? Fyra vodka. En fyra vodka? Ja. Det man ändå står i baren så ska man ändå så balansera smaker och sånt. Ja, men exakt. Hur tänker du där? Ja, ja men vad fan den är. Jag vet inte, jag testar att frilansa lite här. Ja, okay. Det är ändå 20%, så jag tänker att vi kör en tvåa av den här. Ja. Sådär någonting. Hej och hå. Vad sa du med? Vad var det här? Där är citronjuice då. Sådär, lite surt ska det ju vara. Skakar om den här. Ja. Fan, det var länge sedan man gjorde det här, Kasper. Det här. Ja. Kul alltså, kul. Is i glaset. Pussar ni lite krossis där också? Ja. Ja, okej. Okay. Så något sånt där. Och så toppar vi med. Ska det här också användas? Ja, men den ska efterligna min. Här hade vi en ganska fin liten klyfta där, så vi trycker ner den där. Och så har vi en... Och så har den ett Saint-Tropez. Ja, precis ja. Men jag tackar. Ja, tack själv. Ja, alltså det är inte helt korrekt. Nej. Kan jag säga. Okej. Okay. Och du missar lite med metoderna. Den här tomtatten glömde du använda. Ja, men vad fan. Ja, men det är väl inte så. Ser du några isbitar där? Nej. Ska jag säga. Svimma runt lite där som fiskar. Nej. Ja, men jag tänker inte säga så mycket mer. Nej, okej. Okay. Men jag tackar ändå för insatsen. Ja, men tack själv. Fan, vad kul att vara tillbaka. Ja, men kul. Man är lite ringrostig sådär. Ja, men det förstår jag. Ja. Det förstår jag. Ja, det kommer med åldern. Ja, visst gör det. Precis, ja. Ja, tack du. Ja, nej, men Samuel, han har ju ett förflutet att vara helt jävla katastrofal, så vi får se hur det går. Jag hoppas ju på att han har skärpt till sig. Tjena! Samuel! Är det bra? Det är bra, Jo, men fan, det är fina fisken. Ja, men kul. Japp, då är vi tillbaka här då i baren. Ja, är du taggad?
Ja, nej men det var väldigt länge sedan. Mm. Spyan senast, det var någon gång i september. Nu är det 31 maj. Nej, det är fan första juni. Juni. Det är första juni. Fan vad kul. Ja, vad ska jag göra? Det vi kommer göra idag, du ska efterlikna min drink. Saint-Tropez heter den. Du får smaka. Ja, är den här? Jajamensan. Ja, och den här var nice. Ja. Riktigt somrig. Ja, riktigt fräsch sommar. Vibes ändå. Ja, nice. Tänker nice, vi nice. Ändå på port här, så man vill ändå ha... Det kommer fram någon törstig liten unge. Vill man ändå ha, servera någonting läskande. Ja. Det du har kommer du använda på bordet då? Det jag har kommer jag använda på bordet. Ja, men det som är här framme, det är det du ska använda då. Ja. Men så är det bara att dra igång. Det ska jag efterlikna min då. Ja, kan jag få en kapsylöppnare? Ja, den har du här kringen. Yes. Vi ska då inte... Åh, jävlar, så länge jag gjorde det här. Vi ska inte skaka den här, för det är bubbelvatten. Den ska man toppa med förmodligen. Det vi då kommer göra till en början här då, det är att vi kommer hälla i lite socker. Och citron. Ja, citron. Vad är... hur vet jag hur mycket som... Ja, det kan du kolla på den. Ja, där, 2 centiliter och det här är en 4. Jag skulle nog säga att det ska vara en... Typ 2 av det. Okej. Och sen skulle jag säga att det är en 2 av det. Vi kör en 2,5. Bam. En 2,5 av vodkan. Nej, det är 3 blir det. En trea vodka. En tvåa. Och den här får bli en... Hur stark är den här då? Den här är på 20 prolle. Det blir en 2 den här. En 2 den. 2, 3. Ja, exakt. Okej. Jag tror fan det ska vara en 2 av absoluta. Men nu är det too late to King Kong. Självklart lite is. Vi blandar. Och kollar. Skakar. Snarare. Vi skakar. Ja. Ja, för fan. Hon får döda mig. Så, då har vi den där. Ja, då har vi den. Vad är det? Lite mer is. Så. Toppar med ett sån här King Kong. Där har vi det. Och så kör vi en citron som jag hittar på bordet här. Och där är vi... Där har vi en drink, Inge. Ska vi bara blanda runt den. Ja, varsågod. Tackar. Ja. Alltså den är bra. Okej. Okay. Den är bra. Ja. Den är inte perfekt. Nej. Det är lite missar. Ja. Nej men det är lugnt. Det är fine. Jag tänker så här, du hade ju de här två verktygen av en anledning. För ja, du ska isa upp i glaset och sen ska du smaka där. Ja. Man vill kanske inte ha någon... Vad fan gör du? Vadå? Håller på att rapa i mitt ansikte. Utom i huvudet eller vad håller du på med? Förlåt. Det är lugnt, förlåt. Men det är bara det jag sa. Ja. Ja, men jag tackar ändå. Ja, tack så mycket. Tack. Hej. Släpp mig. All right. Okej. Ja, boys. Jag har ju släppt upp er drinkar då, som vi gjorde om. Så första är min här. Sen har vi Anton, Cornelis, Linus och Samuel. Alla ser jävligt bra ut. Ja, faktiskt. Alltså, ja. Utseendemässigt. Utseendemässigt kanske, men själva om man kollar på innehållet då. Det är ändå insidan som räknas. Det kommer lite extra med där kring. Har jag gjort någonting nice eller? Alltså jag kan ju säga så här att... Anton, förlåt, men din var fan totalt värdelös. Den var faktiskt sämst av alla. Ja. Jag vågar säga att jag inte är särskilt nöjd heller. Nej, det har ni inte heller varit. Nej. Det förstår jag. Ja. Jag skulle ändå säga Linus och Corey, ni gjorde ändå... Ni försökte ändå. Alla ni tre, ni försökte. Det var inte perfekta metoder eller centilitermåttet. Men det var ändå en av er som stack ut mest om... Som liknade bäst. Och den personen är faktiskt Samuel. Yes! Får jag smaka på det? Smaka identiskt. Identiskt med kaffe. Får jag smaka det? Ja. Nej, nu är det en massa basiluskar där. Ja, men jag kan säga min, den blev inte min. Men där, vilken var din, Kasper? Vilken är Samuels? Den här, tror jag. Men okay. Min var lite drag. Det är det. Okej, min var inte. Det var. Vet du vad? Dubbel upp. Tack så fan. Bra jobbat. I'm out. Ja. Första rundan är ändå bra, jag skulle vilja säga. Vissa var lite bättre än vissa andra. Men nu kommer vi faktiskt köra en Mai Tai heter den. Så det kommer bli jävligt nice. Så det vi kommer göra då det är att vi kommer köra lite hemmagjord cross-is på den här drinken. Lite så. Och så kommer vi använda oss ett slitermåttet. Så det kommer vi köra en 2 ljusrom. Vi kommer köra en 2 mörkrom. Så kommer vi köra en 2 kontrå. Och så kör vi en 1 av amaretto likör. Och så kommer vi köra en 1 av citronjuice kommer vi faktiskt använda oss utav. Och
Sen så kommer vi fylla upp den med apelsinjuice. Men det vi kommer göra först är att vi lägger ner ett sugrör. Så. Och sen så ska vi ta lite mer krossad is. Bara för att fylla upp den. Och så ska vi toppa. Och sen för att vi får lite röd färg över det hela. Ska vi använda oss av lite grenadin. Och det vi kommer använda som garnityr till den här. Det är faktiskt citron. Sådär, ja, för fan. Här har vi en, damer och herrar. Mai Tai. Det svåra med dricka, det tror jag inte är lite måtten. Jag tror att de kommer göra jävligt starka. Och de kommer nog inte hitta en balans i det hela. Det var jag tror. Nu slutar du snacka skit där. Tjena! Anton, jag vet att jag var lite hård mot dig. Du var hård. Men jag gör det bara för ditt egna bästa. Men, sanningen är också så här. Jag erkände att den inte var jättebra. Ja. Ja. Men jag gör det bara för ditt egna bästa. Bro. My guy. Stay on. Det här. Ja. Så här. Mai Tai heter det dinken. Mai Tai. Mai Tai. Det är som en thai-rätt som man ska äta det. Ja, nästan. Du kan smaka om du vill. Jag smakar fan skit. Kingen, varför fan tappas den då hit den för helvete? Vänta! Den var inte god, Kingen. Jo. Oh. Okej. Okay. Alkoholisten. Men det du behöver, ja. Det du har framför dig. Ja. Så det här jag ska ha allt det här. Exakt. Så, okay, men jag... så nu måste du ändå tänka lite. Det är mycket på bordet och du måste ändå få en balans i det hela. Det här löser jag. Det här borde jag lösa. Utan problem. Du har den här också, den ska du använda. Den ska jag också. Ja, men det är lugnt. Jag kör då. Jag ska ju såklart börja lite med de här grejerna här. Lite sådär. Inte mycket. Absolut inte. Ja, nej men kör igång. Yeah. Ja, då kör vi här då. Okej, och ska vara lite... Nej, vi börjar med spriten. Nej, vet du vad? Jag vill ta bort det här. Vad fan gör du? Ta bort det här. Boom. Spriten ska i. Och därför måste vi också ha lite is i. Nu börjar vi. Oj, vänta. Nu tar vi små jävlar av den här. Vad tänker vi köra där? Många centiliter. Berätta gärna. Ett och en halva ungefär. Ett och en halva. Det var lite mer än ett och en halva, men okej. Det var lite mer än ett och en halva och det visste ju jag. Vad kör vi här då? Bacardi. En tvåa. En tvåa. Jag vet inte vad det här är för något. Captain Morgan. Vem fan har klagat på lite Captain Morgan? En tvåa till. En mörk rom. En tvåa till, okej. En tvåa till. Och sen den här. Contreaha. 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 Oh, en tvåa till där ja. Det här, man tror att man ska ha i där. Det ska man absolut inte. Okej. Vi ska ha lite skvättar här. Okej. Och det som är grejen här, man tror att det här ska ligga i där, men det ska det inte. Lite lätt sådär. Okej. Nej men sluta kolla på mig nu för fan, tänk att du har en gäst framför dig här. Ja. Så nu måste du ändå så här panga på lite. Ja, sådär, jättefint. Ja men tjena, fan fint. Sådär, ja, snyggt. Du har ett jävla fint leende. Ja för fan, måste jobba du ska få lite King Kong-pris så att säga. Ja du, du glömmer inte att växa lite också. Ja, du måste jobba in drillen här. Ja, för drillen fan. Måste in, vet du. Ta mig lite så. Ja, ja, det är lite mycket. Okej, och så nu. Jag kan säga så här, Kasper. Jag försökte mitt absolut bästa. Ja, absolut. Det köper jag. Men, ja. I början så sa jag att du ska använda dig av allt som står på bordet. Ja. Ja. Sist jag kollade så stod inte shaken på bordet. Nej, gjorde den inte. Nej. Nej, gjorde den faktiskt inte. Det var prank. Så jag tror inte den skulle skaka så här. Men, det är det. Testar. Det är det man måste ändå, det är innehållet får man som räknar. Får man se hur du reagerar och det är ändå, så här. Det är ändå innehållet. Jag tänker, jag tar inte upp den för jag kommer ju... Ja, för vi... så dålig är den inte alltså. Nej, men vi ska smaka. Ja, ja, absolut. Ja. Alltså så här, du gjorde ju fel metoder. Men innehållsmässigt, den är bra. För jag kan säga att du satte... Nästan till alla mått. Förutom den som blev typ nästan en tvåa. Eller hur? Ja. Eller hur? Ja. För alla ska ha tvåa. Ja. Nej, ja, men det var ändå fel metod och allt. Men jag är på en god jävla väg här. Ja, alltså jag skulle ändå säga, den är ändå godkänd. Tack. Även fast det är fel metod. Men jag kan säga att om någon annan alltså, inte gör fel metod och ändå sett dig. Ja. Då ligger du risigt till. Vet du vad? Jag håller tummarna. Ja, kan jag skicka in nästa. Tack.
jag vet inte vad fan han gjorde. Jag såg allt på bordet och snubben började använda en jävla shaker och står och skakar. Alltså jag är så här, varför hans drink vart god? Det var för att han använde så här jävla mycket grenadin. Så var det ju socker utan fan. Det kommer nog gå bra, det kommer nog gå bra. Vi får se när nästa person kommer in och kör liksom. Tjena hej, tjena hå, tjena. Hur är läget? Tjena Kare, ja du gjorde en ganska smaklös drink förra gången. Ja men gråt. Oh vad snygg, vilken är din? Min är längst till höger. Ja den där, ja. Oj. Är det två skivor? Du är säker på det? Ja, faktiskt. Ja, bra. Du får smaka om du vill. Den var vidrig. Oh, nu smakar jag. Uff, den var ingen god. Okej. Jag förstår att du bara dricker Red Bull Vodka på krogen. Nej, den här var ingen god alls. Den här var inte. Du ska hänga på Stureplan och du dricker bara Red Bull Vodka. Vet du fan hur det går ihop? Men det går ihop. Yes. Men det du ska använda då, Kåre, är det allt på bordet. Ja. Och nu får du tänka, det är mycket, jävlar, det är mycket ingredienser. Det var mycket ingredienser. Ja, så du får ju tänka på what att, the fuck? Men balansen, så att säga. What? Vad grejer? Vart är det någon shaker någonting? Ingen shaker? Ja, kör igång. Bror. Ja, okej. Den här har jag använt. Ska du vara shaker där? Nu får du köra igång. Tänk på att du har en gäst framför dig. Ja. Personen har bestämt. Hej på dig. Ja, en sån här med äcklig drink. Vi kör en sån. Här, vi kör så. Vi har lite kul nu bakom baren. Vad kör vi där? Ja, men vi kör en två Bacardi. En tvåa? Ja, nej det här är ingen tvåa. Där har vi en tvåa. Nu spelar vi fingrarna. Jajamensan. Woo! Vi kör en etta rom. Kontroll, det har du jobbat med mycket faktiskt. Ja, det har jag. Genom dagarna. Så jag tänker, hur känns det där? Ja? Vi kör en etta där också. Det är ju mycket sprit, så man vill inte ha. Eller den smakar ganska mycket sprit, men det känns som att nu har vi liksom två, fyra spritar i. Så det är ganska starkt. Så vi kör en till sån här liten jäkel där. Bam. Och sen så kör vi i lite citron jazz. Citron jazz, okej. Lite citron jazz där. Ja, jag ser dig. Och kikar du en tvåa? Vi kör en två. Jag tror det är ganska mycket. Man vill ändå känna den här spritsmaken, så det är inte så här super mycket. Sen har vi den här roliga grejen. Wow. Fan, men du stoppar ner hela snoken i den. Nej, men en liten slurk där kanske. Tänker jag köra pyttelite där. Bara lite så här färgmässigt. Vet du vad? Vi kör så där. Är det här en favoritdrink enligt dig? Nej, ingen favorit, men den är, alltså, den är god. Lite nötig i smaken, ändå alkohol. Varför gör man alla grejer? Det är säkert inte någon så här shaker. Alltså den är. Oj. Alltså den är ändå nötig i smaken, mycket alkohol. Smakar ändå inte så mycket alkohol. Det här ser inte alls lika ut. Den är ändå väldigt trevlig. Ja du. Kolla, om jag hade fått den här, det blir hur glad som helst. Du blir glad så länge du får en vodka Red Bull. Ja, nej, men exakt. Ja. Här, akta fingrarna där i gossen. Ja, för fan. God drink va? Den är faktiskt ganska snygg. Jag kanske också kan få smaka. Just det. Jag springer ifrån den. Den var så god så jag ville ta den själv. Ja, Cornelis. Ja, visst var den bra? Väldigt söt. Gott va? Väldigt söt. Du har ändå den lilla nötiga smaken där, ändå alkoholen som kommer där på touchen. Men det är helt jävla fel moment. Jag sa ju allt som är på bordet. Ja. Och sist jag kollade så låg inte shaken på bordet. Nej, men nu blir det en liten touch på det. Alla krelis. Alla krelis. Touch på det. Du ligger risigt till. Du ligger risigt till. Men du kan skicka in nästa gosse. Ja, men jag gör det. Och så kan du tänka på vad du har gjort. Ja, men that's a core då. Vet du, fan, alltså, de ligger lite risigt till. Vi får se limpan. Tjena Kasper. Trevligt. En ära. Ja. Okej. Ja, det här ser ju intressant ut. Exakt, det där är ju min. Du kan ju smaka. Den här? Exakt, ja. Fy fan. Det här var ingen god. Nej, men jag förstår. Ska den smaka sådär eller jag har. Den ska smaka så. Okej, för den smakar skit. Ja, men jag förstår att ni barn som går runt på klubben där och beställer vodka Red Bull. Att ni inte kan dricka någonting annat. Vuxendricka så att säga. Ja, jo. Exakt. Skulle jag gå till klubben och beställa det här med 67 ingredienser, då har jag fått en smäll. Nej, ja exakt. Ja. På klubben ja. Vi andra hänger ju på lite fina ställen, lite barer och sånt. Ja. Som Soleil då, men ja. Drinken heter Mai Tai som du ska. Mai Tai. Exakt. Mm. Och det du har framför dig som du ska använda. Okej. Okay. Och allt på bordet kan användas, så det är bara dra igång där kalaset. Allt på bord, allt som är här alltså då. Du bara dra igång kalaset. Till exempel ska shaken användas. Dra igång kalaset nu. Jag har lagt fram allt. Okej. Okay. Något jag kommer ihåg därifrån Spybar som jag fick lite pluspoäng ifrån. Det var faktiskt att jag
får kyla glaset lite innan. Det är ju faktiskt ganska trevligt att göra. Vi behöver inte så här mycket is. Vi startar om här, det kan man ju nästan göra. Vi kör något sånt här, det är trevligt med lite is i alla fall. Eftersom vi har väldigt mycket att jobba med här så tänker jag att det ska inte vara så mycket av allt. Jag kan inte smacka på en 4 Captain Morgan, så jag tänker väl att vi kör typ en 1 av allt. Vad är det här, en 2? Ja, men vi kör en 1 av typ allting då. Där. Lite ljusrom här också. Mm, jag ser det. Ja. Men jag tänker att jag går igenom lite vad jag gör. Ja, men det är perfekt. Vad har vi här att leka med då? Det är en flaska Contro. Apelsinlikör va? Ja, exakt, det är för fan. Du har jobbat mycket med den va? Ja, men det har jag. Ja. Det är trevligt det där. Skickar vi ner den där. Ska bara ställa tillbaka allting här. Här har vi Disaronno. Det vet jag faktiskt inte vad det är för någonting. Någon likör. Kör en etta av den också då. Ja, grenadin. Okej, men det ska vi alltså använda för att få ut färgen. Men jag tänker att jag kände lite syrlighet. Så jag tänker att vi kör typ en 2 utav citronjuicen. Får in lite syrlighet. Och nu ska vi alltså blanda apelsinjuice och grenadin. Jag tänker att vi toppar upp lite här då. Och så använder vi den här bara för att få lite färg. För det här är ju ganska, det är lite som saft. Det är starkt som satan. Den här igen. Så kör vi typ den. Och en 1 av den här också då. Helvete vad röd den blev. Ja, nu var den ju väldigt röd. Som tur är så kan man ju faktiskt jämna ut det lite mer. Vi kör lite mer apelsinjuice där. Och självklart så ska vi köra lite... Fan, är det citron i den här också? Är det citron i allting? Så där. Så gör vi runt lite här då. Ja, den var inte så jättevacker. Men det är inte alltid utseendet som räknar. Jag tar och smakar lite, är det okej? Nej, den var fan inte så illa. Den smakar typ som din, jag skojar inte. Den smakar fan gott. Jag hade kunnat beställa den här. Helt, den var faktiskt inte så äcklig. Jag håller med om, den var kanske inte snyggast. Men smakmässigt så lite mindre grenadin kanske. Men jag är inte äckligast i rödrucket, eller hur? Jag bara säger så kan du säga nästa. Ja, tack. Ja, så här, Limpan. Han satte nästan alla mot den. Han gjorde rätt moment. Så jag skulle ändå säga att Limpan är högst upp just nu. Han gjorde ändå rätt moment. Och han gjorde det man skulle. Lite fel på måtten, men ingen större miss i det hela. Jag tycker han gjorde det bra. Så jag skulle ändå säga att han har toppat den hittills. Vi får se vad Samuel kan leverera. Det går rykten om att du är en tjurig man och att du kör fulspel. Och Cornelis snackar en jävla massa goja. Nu vill jag höra det här. Vad fan är det som händer? Snacka om goja. Ja. Tar vi ett snack med dem? Ja, vi tar ett snack med dem. Ja, snack med dem. Ja, kan vi göra. Vem var det som pratade? Cornelis och Anton. Cornelis, Anton, kan du komma en sekund? Kom hit här. Kan ni sätta er på pallen här? Sitt ner, gubben. Sådär. Så här ligger till. Det är inget jävla fulspel i baren, fattar ni det? Det är inget jävla fulspel i baren. Jag har hört exakt allt ni har sagt. Det är inte mitt fel att ni är totalt jävla värdelösa. Tyst nu. Vad är det för steg? Det är inte mitt fel att ni är helt jävla totalt värdelösa och gör fel metod. Jag sa allt som är framme. Och ni börjar pilla på massa annat skit. Står och leker Allan Ballan i baren. Jag vill inte höra ett enda ord från er två igen. Fattar ni? Ja, jag sänder. Bra. Ja, men jag uppskattar ändå ärligheten. Ja, men det är inga problem. Mig kan du lita på. Så här. Ja, så här. Du vann i första rundan. Ja, det gjorde jag. Så har jag lite högre förhoppningar på det nu. Ja, men självklart. Så här ligger till. Cornelis har suttit och sagt där bakom kriserna. Glöm inte att skaka drinken. Och jag vet inte, jag börjar så här. Försöker han lura mig nu att jag ska skaka drinken när jag egentligen inte ska göra det? Jag säger så här. Ja. Det som är på bordet, ja. Det ska användas. Ja, då ska jag. Den är här i på bordet, men den är inte på det här bordet. Ja. Så då antar jag att jag inte ska använda den. Jag ska inte använda kiken. Nej, alltså, men vad fan, vadå? Den här är också på bordet, ska jag använda den här? Nej, då, men lägg av! Nej. Ska jag använda kiken som är på bordet? Ja. Ja, och jag ser ingen shaker här. Jag ser ingen shaker här, så då skiter jag i shaken. Ja, men då, nu kör vi. Det vi kommer göra, det är en Mai-Tai. Mycket ingredienser. Så det handlar om att få in balansen i det hela. Oh my god! Min är längst fram. Du kan... alltså, det är alla olika färger typ. Min är längst fram, du kan smaka på den om du vill. Vilken då, den här? Ja. Den var inte jättegod. Nej. Vuxen dricka. Ja, den smakade typ marsipan. Den var inte jättetrevlig. Okej, hur som helst. Ja, nu kör vi kringen. Så. Vi ska då göra så här. Och det är så alltså ska allt användas. Skämtar du med mig? Nej, jag är fullt seriös. Du hur mycket som helst. Ja, men tänk nu lite på så här. Det är sånt här glas vi använder. Ja. Det är mycket som ska i. Du måste hitta en balans här. Det får inte skära sig. Aj. Det är som när du ska en egen jävla majo för fan. Den får inte skära sig. Nej, jag vet. Ja, men okej. Bacardin, alltså jag kör typ en etta Bacardi där. Etta Bacardi, en Morgan. Kör jag en 1 av också, där.
Och jag kör en... den är på 40 på... Alltså, jag tyckte inte din var så stark, så jag fattar inte hur den kan... Den här kör vi en etta av... Nej, ta bara lite papper för fan. Jaha, kör etta där, ja. Etta där också. Ja, du har kört 1-1-1. Ja, det är mycket ettor här. Och den här dinosauriedrickan kör jag en etta av också. Nu jobbar mycket ettor där, King. Ja, mycket ettor. Sen kör vi en tvåa av den här. Ja, någon sån där. Sen kör vi toppar med lite sån här. Juice. Lite till kanske, så. Sen ska vi ha den här. Och den här kör vi en etta. Blandar runt lite. Han, ja, skitsamma. Det har varit lite för röd där. Och sen skulle jag kunna ta lite mer juice, Kingen. Tror fan jag kör lite mer Bacardi. Jag kör en etta den. Det blir en tvåa till den. En tvåa av den. Totti. Så, blandar runt lite. Sen ser jag att det är lite citronklyftor där, va? Får den så där. Där är min drink, Kingen. Varsågod. Tackar, tackar. Ja, jag försökte mitt bästa. Ärligt talat, jag gjorde det. Jag såg det. Jag försökte mitt bästa. Tack. Det gjorde jag såg tack. Det. Ja. Kom igen, King. Kom igen nu. Nej, är inte dålig. Nej, inte dålig. Du, jag har hört att Korre försöker muta dig. Stämmer det? Nej, jag har inte hört något faktiskt. Kanske kommer. Försöker du muta mig? Nej, jag försöker absolut inte muta mig. Men om han försöker muta dig. Men jag tar emot mutor, det säger jag bara. Ja. All right. Ja. Ja. Men jag tackar för... På återseende. På återseende. Ja, alltså så här. Samuel och Linus var typ... identiska, alltså väldigt lik min, väldigt identisk. Om jag ska vara helt ärlig, jag tror inte jag kommer kunna utse en vinnare. Cornelis och Anton är ju totalt värdelösa. Men vi får se. Jag ska ta in de grabbarna, så ska jag ta ett snack med dem. Ja, kom in boys. Ja, men tack så mycket. Tackar. Men bro, är den här Samuels? Ja. Hur är den här bättre? Ja, bro. Hur är den här bättre? Samuel bara, våra ser exakt hur jag har inte sagt att min var... To be fair. Du säger så här, även om fel har skett, men, så har... Men momentet är ju viktigt. Ja, lyssna nu. Det finns en skönhet i fel också. Och ljuga för folk finns det ingen skönhet i. Jag har inte sagt att jag var bäst. Så här kommer jag säga nu. Så här ligger till. Det finns folk här som har gjort fel moment. Och det finns folk här... som har gjort rätt moment, och de har varit alltså in precis nästan perfekta på måtten. Det har diffat med kanske en centiliter. Och sen så får jag till mig att det är någon som snackar skit. Jag har också känslor. Jag är bara människa. Det är så här ligger till. That och Korre. Totalt fel jävla moment. Jag ser allt som är på bordet. Den här, den står här. Och de här, de står här. På bordet, Kingen! Ska jag behöva brama in det eller någonting? Ska jag behöva trycka in det nyllet för att du ska förstå? De här då? Rätt moment. Jag kan säga så här, ni diffade typ... Alltså, ni diffade på alla sorter. Ja. På typ en centiliter. Hur mycket ska det vara på allt? Tvåa, etta. Och den här ska du bara toppa med. Till mig sa du faktiskt att du ska ha två i allt. Du sa att du gjorde rätt på allt. Ja, du gjorde exakt. Förutom en. Ja. Och det var, du tog tvåa. Nej, jag tog en och en halv. Okej! Ja, i alla fall. Kom till saken nu, vem var bäst? Jag vet att min var bäst, säg det bara. Tyvärr, totalt jävla värdelös. Jag kommer gå nu på... Jag vill flika in och säga en grej. Kunden är här för att köpa alkohol. Och jag prickar ju faktiskt rätt alkoholmängd, Kingen. Ja, exakt. Men kunden är här för att köpa... sin drink. Du är bartender, du ska göra rätt. Du ska göra rätt. Såhär, och vilken är mest lik? Du kan ju servera den. Och då ska du doppa ballen i den också. Och sen servera. Och då, han betalar ju för det. Nej, han betalar för rätt moment. Ja, jag gillar bara... Ja, bra Kasper. Bra sagt. Bra som fan. Vad är det för jävla smör? Nej, vi är ärliga. Ni smörar, fattar du? Man smörar. Jag kan säga såhär. Du är bara sur för att du är sämst. Två vinnare. Alltså, du är så jävla töntig. Okej! Två vinnare. Nej! Det känns bra. Det är Linus och Samuel. Tack Kasper. Tack som fan. Tack som fan, King. Tack som fan. Och till er två, sluta ljud. Till tittarna. Kolla på drinkarna och tro vem som har gjort bäst. Det är skott som fan, Dads gjort den bäst. Har jag något skitsnack för dig? Rätt ner i isen. Vi jobbar med hygien här. Och så här, har jag något skitsnack för dig en gång till? Ja. Då blir det ett jävla liv. Jag förstår att när du hänger på klubben och haffar dina små tjejer och dricker Red Bull vodka endast. Anton och Korre, de är inte så nöjda på mig. Anton säger, jag borde vinna, jag satte rätt centiliter mot. Ja, men sen måste man ändå se på en helhet. Alltså, man måste ändå så här se, kolla på rätt moment. Sen så, jag hör att de snackar skit om mig. Då sänks de. Man är inte taskig mot domaren, och så lägger jag till. Men det vi kommer göra idag, det är faktiskt en
Jag knäpper en racka här. Vi kommer faktiskt göra en Tom Collins med Fors. Tänker jag ska klunka lite. Jävla trevlig den här, alltså helvete. Mm. Vi börjar med att isa glaset. Då kommer vi använda oss av gin. En femma gin. Jag tycker annars att det blir lite för starkt om man använder en sexa. Och sen så kommer jag använda en trea citronlager. Och en etta i sockerlag. Man kan toppa upp det med lite olika. Man kan antingen ta sodavatten eller vanlig tonic. Men vi kommer köra faktiskt på sodavatten. För jag själv tycker att det är godast så. Det blir som en liten så här lemonad. Väldigt enkel att göra, väldigt fräsch nu på sommaren. Tips, rör om för att allt hamnar på botten. Så är du med boysen eller med dina tjejvänner så skulle jag rekommendera det som en sommardrink. Absolut. Jag kommer faktiskt använda en hel klyfta så här. Så att det blir lite fint. Och här har vi en Tom Collins. Välkommen Anton, välkommen. Det vi kommer faktiskt göra nu, det är en Tom Collins. Du vet Fors. Jag hade... Du kan behålla den. Så kallad bakande va? My guy! Den här? Ja, den är godare. Absolut. Godare, bror. Den smakar 10 gånger mer nice än vad det här gör. Den här smakar fan... Den är godare. Det här är mycket mer nice. Ja, och så dricker du Forsen. Ja. Ja, jag ser det. Forsen är godare. Det är lugnt, King. Men nu ska vi göra en från scratch. Det kommer knocka om enda flaskan. Så en trea citron, 4 socker. Hur mycket tänker du att du ska ha här? En 4 gin. Ja, jag ser det, jag ser det. Voilà, señorita! Senor, men jag kan säga så här, du har gjort helt rätt moment den här gången. Fullt ut. Diffade lite på centilitermåtten. Mm. Men så här, det enda jag kommer gå på nu är centilitermåtten. Mestadels hur det smakar, men ja. Om de andra är sämre än dig på centilitermåtten. Ja. Då är du en solklar vinnare. Mm. Jag har sagt att du är snygg oss. Den är inte pjåkig. Tack, tack. Tack så mycket. Men den här är inte pjåkig. Jag kan säga så här. Jag löser lite drinkar imorgon också. Vi ska ändå ut och softa imorgon. Okej. Okay. Tänkte att jag kan bjuda på några järn liksom. Eller? Okej. Okay, ja. Nej men jag vill bara säga att jag bjuder på lite järn. Jag och du. Står i baren. Ja men det låter intressant. Ha? Men den var inte pjåkig. Det var inte. Ja. Det var lite fel på centilitermåtten. Ha? Men den var inte dålig. Det är bra. Men jag tackar. Och tackar. Och backar. Tack, och avböjer. Hej då. Alltså så här, han gjorde lite fel på centilitermåtten. Jag körde en femma, så körde jag en trea och så körde jag en etta. Han körde en fyra, en trea och en fyra. Så hans var väldigt mycket sötare. Men alltså, det är inget fel på den. Jag hade inte blivit missnöjd om jag hade fått den. Men vi får se hur de andra gör. Det ska bli intressant. Hur är läget? Är du taggad? Jag vet inte, du sårade mig lite. Är det så? Hur då? Du har snackat skit. Har jag snackat skit? Ja, du, har du hört vad de har sagt? Ja, vad har de sagt nu? Om vem? Man ska börja. Ja, vem? Om vem? Ja, vem? Nej, men jag förstår att det är om mig. Det gör jag såklart. Men jag vem? Gillar dig. Men vem är det som har pratat? Ja, Dats gick ju in i dig med drinken. Ja, men det vet jag. Ja, men Dats. Men ja. Jag tänker, vad har ni sagt något mer bakom kulisserna? Nej, vi snackade om USA. Men det behöver vi inte riktigt gå in på här. Ja, okej. Okay. Men, lite... men jag tänkte om det var någon mer som hade snackat skit nu. Typ nej, Samuel nej, eller Linus. Nej, inte nu. Okay. De var ju glada, de fick ju varsitt poäng. Jag hade också varit jätteglad om jag fick poäng också. Men, woo! Här står jag med noll poäng. Det kommer jag göra. Det är en Tom Collins. Som sagt, du ska använda ut av allt på bordet. Och den här är till dig, kingen. Nej, till mig. Den här är vackra. Mm. Ja, för fan, skål nu. För fan. Ändå skål. Ja, skål. Vi är här nu i GBG. Ja. Så det är fint, det är fint. Skål på er! Men vad fan, det är bara att köra igång, eller? Oj. Vi börjar med isen där. Ja. Kan man få en till sån här? Jag ja, absolut. Det är bara att öppna där. Och nu gör jag så här att jag... Jag tror det här kommer vara en ganska stark drink. Oj. Kör in någonting. Vi kör en fyra och en... Två. En tvåa. Så en sexa. Yes. Och sen så kör vi en sån där. Liten så här under fyran. Så kör vi upp en sån här. Jäkel. Ja, lite sockerlager där. Och en tvåa. Ja, lite en och en halva skulle jag säga faktiskt. Någonting så här lite en och en halva. Det var lite mer än en halva, kingen. Ja, nära tvåa, en och en halva.
Och där! Sil. Kör så här. Och sen såklart sodavatten ska vi också. Så vi på lite. Vi kör lite så. Och så kör vi, se om det här räcker. Kör lite till. Du vet, Kasper, du vet ju vem jag är. Jag gillar hela vägen till kanten där, ja. Ja. Och så skickar vi kapsylen i isen. Nej, men vi tar upp den och så skickar vi bak den där. Och så är den en liten citronslice här, ja. Tackar, tackar. Och du känner att du, skickar ner det här jävla plåstret. Vill du att jag tar bort det? Nej, du är kund. Nej, men, nu har du redan lagt den där. Men du känner att du skickar ner det jävla plåstret. Jag såg inte. Jag ber jättemycket om ursäkt. Men vet du vad? Jag kan börja om där. Så får du en jättesnygg. Fri här. En ny slice till dig. Ja. Bara till dig. Och så har du ett sugrör där. Och då känner jag mig klar. Säg vad du tycker. Smaklös. Och du gjorde fel moment. Du skakade av någon jävla anledning. Varför fattar jag inte? Men vadå? Du är så jävla kåt på den här shaken. Det är helt sjukt. Jag tycker den är god. Den är smaklös. Den smakar ingenting. Inte lika god som den här dock. Mm. Den är god. Den är helt smaklös. God. Tycker du? Ja. Är det din? Ja. Kingen. Det smakar likadant. Kingen, om du säger... Nej! Det smakar likadant! Vänta! Time! Är du helt... Sinnessjuk att du säger att det smakar likadant. Det smakar lika. Nej, men du kan ju bara kolla hur de ser ut här, Krilo. Ja, min är jävligt snygg. Ja, min är helt jävla genomskinlig för fan. Det är som att du bara lagt jävla vatten direkt från kranen. Och din Nej. Jävla citronjävel. Nu ut ur min bar, jävel. Helvete. Ut ur min bar. Jamen, hej. Tack. Alltså, den mannen, han är så jävla kåt på den här shaken. Vet inte varför han använder den. Men av någon anledning så ska han använda den. Det är helt sinnessjuk. Han är så... Alltså, nej. Jag har inga ord för den mannen. Kan vi få in nästa bara? Jag har inga ord för den mannen. Jajamän! Titta Kasper, bara, hitta på scenen. Tjena, snygging. Tjena. Limpan, du kommer faktiskt få en sån här med. Okej, tack som fan. Varsågod. Det är bra. Jag kan bara knappa upp på honom, jag sitter redan här. Man ska egentligen inte dricka och jobba i baren samtidigt, men... Nej, men det är lite undantag idag. Vi jobbar ju i princip gratis. Ja, vi är på Soleil också. Ja, det är lite semester och lite jobb. Ja, men jag tänker så här, ja. Det här är min. Det vi kommer göra faktiskt. Det är en Tom Collins. Ah, okej. Okay. Fan vad kul. Får jag smaka? Absolut. Den är ju lite surare än om man jämför liksom med Tom Collins. Ja, exakt. Men det är väldigt annorlunda. Den här har man ju druckit jävligt summa av. Ja. Alltså jag kan ju säga så här att jag tycker ju den är godare än den jag gjorde. Den här? Ja, jag kan säga. Men den här är mer balanserad. Ja, tycker jag. Alltså, det. Men det blir ju annorlunda om man ska göra det liksom drink. Ja. Då är det lite mer spritigt. Den här är ju mer balanserad och sjukt god. Så jag tycker alla ni över liksom 25 borde prova. Den är asgod. Det som är på bordet ska användas. Okej, så det är det här man använder för att göra en sån där. Jajamän. Det är bara att dra igång kalaset. Okej, så jag ser... Nu får vi tänka lite på så här, amen, ja. Moment och mått och, lite och hela köret. Ja, så vi börjar väl med lite is. Sen så tänker jag väl, alltså det är det här som är så jävla svårt. Alltså det är, jag tänker för er som sitter hemma, det är verkligen så här, ska man ha en fyra, ska man ha en femma, ska man ha en sexa? Jag tänker ändå, det här är en gammal modig drink. Den här har ju funnits länge. Ja, gud, jag för fan, den här har funnits sedan begynnelsen. Visst, så att jag skulle ändå säga att jag kör nog på en sexa av den här, helt enkelt. Så vi kör. Sen var det ju faktiskt, alltså jag tyckte det var ganska mycket citronjuice. Och tänker att du kommer köra där då? Okej, man ska köra hälften. Vad gjorde jag nu? Jag gjorde en sexa där. Ja. Kör hälften citronjuice. Kör en trea. Så en trea alltså. Så det är, kör vi en trea av citronjuicen där. Sockerlaget då? Shit, jag märker att min simultanförmåga går inte så jävla bra just nu. Det här är frågan. Vi kör en etta på den också. Vi kör en etta på den här. Bara lite grann för att få... För jag kände inte så mycket sött i den där liksom. Så ska den ju då toppas upp med sodavatten, ungefär dit någonstans. Och så en liten citronskiva så kan jag se. En liten skiva sådär. Rör vi om lite där i den här grytan. Och där har vi en Tom Collins, jag provar den. Jag skulle faktiskt säga att den här var bra. Jag tycker den här var riktigt bra, den där smakar identiskt. Kan jag skicka in nästa Stolle? Ja, den här verkar den kan du ta. Får man ta med sig den? Den bussar på. Tack så mycket. Tack själv. Tack, fan vad nice. Jag skulle nog säga att Linus är
bäst hittills, det skulle jag säga. Han satte så här, man kan så här, jag använde en 5 centiliter. Du kan använda en 6, du kan använda en 4, du kan använda en 5. Men han hade rätt på citron, han hade rätt på socker. Lite snålt med sodavatten, men jag skulle nog säga att Linus var bäst hittills, det skulle jag säga. Tja. Tjena. Okej, då ska vi då göra en ja, berätta, vad ska vi göra? Kingen, det vi ska göra, det är faktiskt... Det är Tompan. En Tompa. Det är en Tompa. Alltså, det är mycket press på mig här nu. Det skulle jag nog säga, det är väldigt ganska mycket press, för du har ändå varit med och tagit fram den. Ja, alltså, ja, absolut, absolut. Så jag skulle säga att jag har ribban ganska högt på dig. Okej. Men det som är på bordet, det är vad du ska använda. Ja, ja men absolut. Nu flyger vi här, Kingen. Så här ligger till. Enkel drink, god drink. Nu fucking flyger vi. Fräsch. Fräsch. Lite lemonadaktig. Exakt, somrig. Exakt. Ja, där är vi. Så det vi då ska ha är att vi ska ha en trea, 3,5 ungefär. 3,5. Sen ska vi ha en tvåa socker, tvåa citron, wapapam. Och sen så ska vi ha, det här är ju slut. Nej, det är det inte. Ja. Skär upp en citron där, det är okay. Det jag tänker. Okej, okay, okej. Okay. Där någonting. Och sen kan vi då göra den lite... Lite snygg, så där ja. Okej, okay. Lägg den där på sniskan. Lägger den på sniskan, det saknas lite, jag är inte klar den här. Alltså grejen är, det beror ju helt på hur stark man vill ha den, såklart. Det är sant. Det är sant. Det är sant. Jag, men, ja. Nu, jag har gjort den på ett visst sätt. Ja. Och det ska vara så nära. Ja, just det. Som jag har gjort den. Okej, okay. Jag tog en 3,5. Jag säger att vi vill köra en 4. En 4, så du behöver en halva till. Du behöver en halva till här. Oh. Fan, nej, nu var det lite för mycket här, Kingen. Vad gör man då? Nej, men det är ju... kan ju inte spilla, då går ju verksamheten ner. Kan inte kasta. Nu häller vi lite bara då. Glömde ju då lite is också. Hade jag kunnat börja med, men det gjorde inte jag. Så jag ber om ursäkt. Blanda runt den här. And you are ready to fly, my friend. Är det din? Driver du med mig? Jag tackar för dig. Vänta! Så här, den är godare. Den här smakar bara generellt mer än din också. Ja, den där är godare. Oh, vad min var alldeles för vattnig. Min, ja. Ja, ja, absolut. Ja, men jag tackar för dig. Ja, jag kommer ju få skämmas för det. Jag kan brösta den. Nej, men jag brösta den. I'm out. Det är som man säger. Men det är något som är så kul med boysen. Det är att när man väl gör, alltså när de smakar på min, då tänker de så, okej, fan. Och så gör de sin, och då alla så här, nej för fan, du smakar identiskt. Men när man väl smakar själv då, om man kan lite, då är det så här, nej, det smakar fan inte identiskt. Och den var fan inte kingen. Så, men sen när Samuel hade smakat runt lite, så insåg han själv, ja, den är för vattnig. Och det har han rätt i, den är för vattnig. Men jag tror jag vet vem som vinner den här, och det är ganska solklart, enligt mig. Men jag tänker att vi tar in boysen så ska jag prata med dem lite. Okej, okej. Den här får vi tacka för. Så här då, boys. Ja. Jag tänker att jag går rakt på sak på en gång. Ja. Det var två personer som stack ut. Men det var en person som satte faktiskt, jag skulle nog säga, perfekt på måtten. Eller det är perfekt på måtten. Alltså det är det. Det ska jag säga. Det var en person som var in i satans där. Men han diffade på en grej. Så var det då två personer. En person som gjorde helt fel moment och började skaka drinken. Nej, men vad fan? Skakar du det? Nej, skakar. Jag gjorde inte det. Vänta, nej, det var jag. Cornelis. Hur var fan skakar drinken? Jag har ingen jävla aning. Alltså, Corre Snorre. Samuel, så här, jag hade lite höga förväntningar på dig då du ändå var... Ni har tagit fram en sån här... Jo, jag vet. Jag absolut. Jag har smaktestat och sagt vad jag tycker och tänker. Sen har inte jag stått där med centilitermåtten kanske. Ja. Men absolut, jag borde kunna det bättre än vad jag gjorde det. Men det var länge sedan. Det var väldigt länge sedan jag var med och gjorde det här. Absolut, fortsätt. Berätta nu, vem var bäst? Din var vattnig, Samuel. Min var bäst. Tyvärr Anton, men du diffade på 2 centiliter. Den som satte perfekt var faktiskt Linus. Så satt det med ja, gratulerar. Yes. Men okej, okay, de andra då? Hur var de andra liksom? Cornelis var helt bedrövlig. Skakad. Om jag får bara flika in, jag sa det här förut. Jag måste säga att jag tycker att den här är den godare är än vad drinken. Ja, det är om jag ska vara helt ärlig. Den är otroligt sur. Den där smakar mycket mer. Mm. Och den är så här, men alltså typ så här, om det är en varm sommardag och du är ute typ om du är på Porto Soleil och det är varmt som fan. Ja. Typ en dagsfest.
Alltså beställa in en sån här som är ändå väldigt läskande är jävligt gott. Ja, 100%. Men som sagt, är du typ och grilla med polarna, alltså då är den där så jävla smidig och god. Ja, jag hörde. Jag får tacka. Jävligt kul. Tack för mig. Ja. Ja, men du vill nästa sista drinken kan man säga. Jag ska göra min nu. Och sen ska nötterna få göra sin egna. Men drinken vi ska göra nu, den kommer en cocktail i ett martiniglas som heter Old Cuban som vi kommer göra. Så det vi kommer använda oss av, det är faktiskt mörk rom som vi kommer använda oss av 4 centiliter. Som väller rakt ner. Sen kommer vi använda oss av citron, en 3. Och sen kommer vi köra en 2 sockerlager. Och så 2 stänk angostura bitter. Inte mer. Inte mer. Och så kommer vi ha lite mynta. Så jag kommer plocka på mig lite myntablad här, ja. Jag snålar inte med myntan, det ska jag väl säga. Typ så här, en liten näve. Klappa för att aktivera. Smack ner shaken. Det vi kommer göra också är att vi kommer muddla. Så vi ska försöka pressa ut så mycket som det går. Och få det så bra som möjligt. Sen är det bara isa drinken. Och sen så är det bara skaken. Och vi vill inte ha några is, så här, ja, men små isbitar. Så jag lägger upp den så. Men vi är inte klara än, utan det sista momentet vi kommer göra, det är faktiskt att vi ska toppa den med lite champagne. Inte mycket alls, bara jättelite. Bara för att få lite så här bubblor i det hela. Bara en liten skvätt av champagne. Sådär ja. Och som garnityr så kommer vi faktiskt ta, ja men försöka hitta ett så fräscht myntablad som möjligt. Kan slå i lite för att aktivera upp den. Och så, där ja. Då har vi en Old Cuban. Flytta den här lite snabbt. Här ska ju Anton stå och jobba. Ställ den där, ja. Vad är det jag har framför mig? En rombaserad cocktail. Det smakar fucking supergott. Ja, men Anton, jag tänker så här. Du har varit jävligt nära förra gången. Du har fortfarande chans att vinna. Om du tar den här och din egna drink. Du har chans att vinna. Yeah. Men som sagt, det som är på bordet här är det du ska använda dig utav. Och det ser du. Men ja. Jag tänker det är bara köra igång. Då kör jag. Ja, men prata lite, hur tänker du här? Jag sitter här och kör ner lite, jag tänkte säga basilika faktiskt, men det här är en av mina favoriter. Det här är... Vad är det? Det här är faktiskt min favorit. Koriander. Ja, ah, yeah, nice, nice. Faktiskt otroligt trevligt, jag älskar koriander. Jättegott. Men också att jag, någonting jag är också väldigt förtjust av, det är ju verkligen den här fina... Syran eller? Syran som finns i de här. Så en 2 citron. Sen tar jag också en 2 av det här. Socker. Också, lite sockerlag. Ja. Sockerlag är jättetrevligt att ha. Sen ska jag också vilja ha den här morganen såklart. Morganen kör vi ner så här. Hoppsan hejsan. Och där var en 2 där med. Så 2-2-2. Yes. Och då har vi ungefär. Ja men det är 2-2-2. 2-2-2. Ja. Okej. Okay. Ganska bra men ändå inte tillräckligt. Okej. Okay. Så jag tänker en till 2. Så en 4. Så 4 är den. Ja okej. Okay. Ja. Ja. Jag hör dig, jag hör dig. Jag känns, känns king liksom. Känns plingen. Ding, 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 ding. Det här. Bro. My guy. Vad är det här för något? Är du försiktig med den där eller? Ja, okej, ja. Ungefär. Ja. 2 droppar. Ja, 1-2 droppar. Så det är viktigt. Håll hygienen igång. Tvätta händerna. Mm. Var liksom inte någon jävla svin. Jag såg att du inte torkade dig i röven förut i jäveln. Nu ska vi se här. Yes. Då har vi en fin blandning här. Vi ska göra så här. Och nu. Tycker jag det ser jättetrevligt ut. Nu har jag... Lukta. Luktar bra. Luktar bra. Det faktiskt. Luktar bra. Luktar bra. Ser bra ut. Jättetrevligt verkligen. Och det vi också ska göra nu, som vi alla vet, är att vi ska göra så här. Skiddy dab dab dab. Yes, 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 yes. Va? Ja. Ja, sen då. Skiddy. Okay, baby. So we stand here with this amazing drink. Skiddy dip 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 dip. Och sen ett litet, vad var det? Korianderblad. Koriandersblad. Koriandersblad. Ja, nice. Ja, jag gillar att du så här gör lite snyggt där. Ja. Det måste jag säga. Ja, men det här gillar att du väljer ut ett fint blad att lägga på. Och där någonstans så har jag ett färdigt resultat. Ja. Jag kommer inte dricka dig. Nej, jag kommer inte dricka dig. Jag tackar så mycket för dig. Men nej, jag kommer inte dricka dig. Jag kommer inte dricka dig. Jag kommer inte dricka dig. Det finns inte på världskartan. Kingen. Jag kan säga så här. Nej,
Inte där. Du gjorde allting perfekt. Allting perfekt gjorde du. Förutom att du tog en två av den här när det skulle vara en trea. Allt annat var helt perfekt, men du skakade inte den. Hade du skakat den, hällt upp och lagt champagne, då hade den varit perfekt. Men sen av någon anledning började jag fucka ur det. Ah, jag skakade aldrig. Det var därför den inte blev så där. Fuck. Och det var därför jag fuckade ur. Det var därför jag fuckade ur, för jag tänkte fuck, de ser inte ens likadana ut. För att jag inte har skakat den. Hade du skakat... vi dammar bara på lite. Hade du skakat den så hade den varit perfekt. Och då hade du typ i princip vunnit den här tävlingen. Jag kommer inte dricka. Nej, alltså det finns inte. Nej, jag kommer inte dricka dig. Nej, alltså jag ryser min kropp. Jag ryser. Åh för fan. Åh! Jävlar vad starkt det var. Ja, det är därför man bara ska ha. Alltså du gjorde perfekt med den. Nej, för fan. Nej, jag kommer inte så här. Ni får tycka att jag är dålig och allting, men jag kommer inte dricka det. Jag kommer inte dricka det. Det finns inte på världskartan. Vad håller du på med? Vad håller du på med? Han förlorar och så bara börjar han ta sönder massa saker. Jag hoppas att nästa person korre då, att han gör det bättre. Tjena. Let's go boy. Är du redo? Jag är redo. Jag är redo. Det har inte gått så bra för mig va? Men du har ändå chans att vinna. Jag har ändå chans att vinna. Och så vinner du den här och vinner du nästa. Då har du chans att vinna. Det vi ska göra, det är en old cuban som det heter. Okej. Så allt som är på bordet ska användas. Till och med den här? Ja, till den här kan du igen. Ja, min favorit. Ja, ja men härligt. Fan vad kul. Ja, så vi skottar i lite is här. Nu blev det lite mix här med isen. Men vi kör i så. Ja. Och sen, det här är ju mörk rom. Man får nog kanske vara lite försiktig med den, eller? Okej, ja. Tänker så. Nej, jag vågar inte. Du har ju min där om du vill smaka en. Men du, jag vill... Men vad? Det var inte så jätteljus. Oj. Oj, oj, oj. Du är faktiskt bartender. Tack. Han är ju bartender på riktigt. Jag tänker om du vill ha en snabb skjuts till akuten kan du smaka Antons. Varför har han spilt över massa? Det var ju inte nice. Nej. Va? Det är som surstrumpan. Det är som surstrumpan. What? Det är som surstrumpan. Oh my god, det var sjukt. Det var sjukt. Nej, du vet när han gjorde den. Jag sa jag kommer inte smaka nej, på den. Nej. Jag kommer inte smaka på den. Det är som en lager på tungan. Ja, jag säger så här. Jag kan ta allt halt i kommentarsfältet. Jag kommer inte smaka på den. Det gör jag nu. Jag bara slänger i lite myntablad här. Ja, snyggt. Nu, ja, men bara kör i lite. Fan, det finns mynta så det räcker här ja, också. Ja, men då så. Nu kör det i en del där. Jag kör i typ så här sju stycken då. Ja. Vad mer? Socker. Har du lagt in något i hittills? Lime. Nä? Eller ej, lime. Bara mynta. Ja, okej. Okay, ja. Så lite socker. En tvåa socker. Nä. Det var en tvåa. Bra en tvåa. Det var en tvåa socker. Du la in en tvåa. Ja, men jag kör i en... Två och en halva, ja. En trea ser ut sådär. Det där är en trea socker. Ja, en trea socker. Det gillar jag. Sen tror jag nog faktiskt kör i... Fan vad smutsig den har det. Jag kör i en tvåa citron. Sen hade jag i spriten. Nej, det hade jag inte. Vad kör vi där, ja? En fyra. Jag kör en fyra. Ja, okej, snyggt. Tre, två, fyra. Ja, exakt. Ja, okej, ja. Sen har vi den här. Det här är min favorit. Den här älskar jag. Ni som kommer ihåg surstrumpan. Ja, ni som minns den här, ni minns. Men vi... Nu har jag lärt mig att det är en, två. Ja. Två kör... iskall. Helt iskall. Man blir ju helt slut efter att göra såna här drinkvideos. Men jag hoppas att den här ändå sitter ganska bra. Alltså. Jag ser... Att det är lite bubbel. Champagne, det här är min favorit. Det är ganska mycket du lämnar kvar här. Tänker så här spill och sånt. Ja, men herregud. Kunden ska champagne, det här gillar ju för fan du. Det här är min favorit faktiskt. Ja. Tänker jag toppa av den lite. Vad snygg den blev! Kolla den här skummet! Ja, jag tycker den är bra. Jag tycker den är bra. Och sen jag såg att du har lagt på ett myntablad där, så jag tänker du får en. Mm. Oj, det där var inte lika snygg. Men jag tar en skål. Mm. Nej, gillar bara din lilla jävel. Nej, nej, för helvete. Skål på din jävel. Ja, skål. Men jag tackar. För jag tar en klunk här. Jag måste, det här blev ju hur bra som helst. Tack för mig. Okej, nästa. Han hade rätt på alla mått, förutom att han skulle byta de här. Hör du två stänk, han la i vad heter det, myntan. Han kan ju också muddla myntan innan han lägger på isen och skakar. Men annars, jag tycker Corey gjorde... Ja, men det är jävligt bra faktiskt. Väldigt stabilt. Ja, men jag får se. Jag tror de andra kommer ha svårt med det här momentet. Men hittills, Corey är bäst. Ja, men knack i huset där. Ja. Får man fortfarande komma in och blanda lite groggar? Det får du göra. Ja, Limpun.
Du ligger ju jämnt upp med Samuel. Ja, jag vet. Och det är ju den här och sen så är det en egna. Men jag tänker så här, satsar du för vinsten? Mm. Eller hur tänker du där? Ja? Jag tänkte väl lite nu att det är så här, nu kan jag ju vinna det här, men så kollar jag på vad fan det här är för någonting. Och det ena ser ut som tomatjuice och det där ser ut som en jävla korvstroganoff. Jag vet inte riktigt vad det här ska föreställa. Det här är ju min som du kan smaka. Drinken heter Old Cuban som vi ska göra. En gammal kuban. Ja. Mm, smakar lite karibien, den var stark som fan. Mm. Ja, men... Gåsud. Det du har på bordet, det är det du ska använda. Så det är bara att labba ihop det här kontoret. Jag ser att det är en mortel här. Jag börjar med att kyla glaset lite grann. Jag kan ju säga redan nu att jag glömde att göra det. Igen? Ja, jag vet det är andra gången du gör det här, Kasper. Jag, men jag skyller på åldern. Ja, nej, men det är okej. Jag börjar bli gammal. Men det är väl ändå ett plus att jag gör det? Ja, exakt. Jag behöver ju skaffa glasögon. Så jag skyller på det. Jag börjar bli gammal. Men det är kul att ni young kids kommer ihåg sånt. Ja. Nästan som att du tar över rollen från mig sen. Ja, precis. Men vi tar ett litet knippe med jävla mynta här. Lite blad. Man vill inte ha själva stommen eller vad fan man kallar det. Vad fan heter det? Stäm. Fast, eller ja, det är ju på engelska. Skälk. Tack så jättemycket, produktionen. Vad är det vi jobbar med? Just nu så jobbar vi med lite mynta här. Ja. Och det är ju... Jag kan säga att det var en person som sa koriander. Ja. Vad tycker du om det? Gud helvete, jag vet fan inte vilken ordning man ska stå och så här modla den där jäveln, men man vill ju ha lite vätska. Okej, okay, okej. Okay. Kör lite rom. Så det jag tänker är att vi kör på en 4 Captain Morgan. 4 Morgan. Och så kör vi på en... Kör en 1 sockerlag. Kör en 3 citronjuice. Där har vi en 2. Så gör vi som så att vi skickar ner... Nej, vi börjar med att mortla den här likadant. Då är det bara för att få ut liksom smaken ur myntabladen helt enkelt. Det är ju inte någon rocket science. Kör ner lite is i den här jäveln. Kommer en liten dans här. Så, då tar vi glaset nu som vi har kylt. Skicka ut det, för det vill man ju liksom inte ha där i. Och nu ska jag faktiskt ta och göra det som jag glömde första gången. Och det är ju nämligen att... Nej, det är fel ordning tror jag. Jag kör. Sätter på den här. Så silar vi det här lite fint. Så här någonting. Och så tar vi och toppar det med lite champagne. Ja. Och så kan vi ta... Vi letar rätt på något fint blad där. Det ser ut som tagen ur botaniska trädgården. Och så rimmar vi lite på kanten så där. Lägger den uppe på toppen och där så har vi en... Nej! För fan, jag glömt Agustura bitten. För helvete. Ja, skickar ner en droppe, sådär. Så. Fuck, nu fuckar jag upp hela jävla bajsmomentet. Där har vi en sån här. Vad heter den? Old Cuban. Old Cuban. Men innan du gör något så vill jag att du smakar lite av that drink. Vilken är det? Den i mitten? Den i mitten. Fy fan. Här bara, om jag gör en sån här. Fy fan! Det blir bara värre och värre. Ge mig vatten för helvete. Bara bitter i den här jäveln eller? Det smakar ju för fan sån här julapelsin i hela munnen. Tjurstrumpa. Nej, den här var ingen vidare. Ja, jag tycker den här... Ingenting jag rekommenderar att beställa. Ska vi helt ärlig, jag tyckte ändå att den var helt ok. Den är inte dålig, det kan säga. Jag lite inte... fel på måtten. Du glömde angosturan. Ja. Men jag tror det är jävligt bra. Ja. Jo, det är jävligt bra. Körde han en 3 bitter eller vad? Alltså, han skakade lite i drinken. Han skakade lite i drinken och sen så bara... Han fick någon flip. Ja. Men that's ju som that's it. Ja, jo tack. Ja, den där borde ju för fan, det borde vara illegalt att sälja den där jävla, alltså, det, du ställer han i den här baren, ja. Alltså, det är... Alltså, jag kan säga, jag har inte ens smakat. Nej. För jag sa, jag kommer inte smaka den. Nej, jag vet hur det smakar. Jag har redan åkt på Corres. Ja, den sitter fortfarande kvar i tungan, det är som helt strävt. Känns som liksom... Känns som att man har pissat den i munnen. Ja, fy fan. Men jag tackar så mycket. Ja, tack själv. Linus ligger bra till, det gör han också. Han glömde lite angustura. Men jag gillar lite så här toucherna han gjorde. Han drog myntabladet runt själva glaset för att aktivera den. Smack ner. Ja, den är svår mellan Corre och Linus. Jag vet fan inte. Alltså, de båda har inte gjort helt perfekt moment. Men fan, jag vet inte. Jag måste suga på den karamellen så att säga. Ja.
Du tar den vägen, ja. Du tog den vägen, ja. Tja, kingen. Tjena, kingen. Karlsson på taket här. Karlsson på taket här. Vi ska göra en Old Cuban. Du kan smaka där. Åh, herregud. Den är röd. Ja, där. Den ska du smaka. Är det that? Men jag vill att du också ska smaka den. Nej, kingen. Och så tar du sugröret och så smakar lite av det. Jag tog en ganska rejäl klunk. Har du gjort någonting med? Har du gjort någonting med? Det smakar för fan. Surstrumpa. Det smakar glägg. Det smakar glägg. På riktigt. Vad fan har hänt? Oh my god, vad fan har jag gjort? Men så här, det vi kommer göra nu det är en Old Cuban. Det som vi på bordet ska användas. Mm. Kör igång nu. Det som är lite kul här nu, Kasper, ja. Det är ju då att du har lagt fram den här då. Ja. Ska jag stå och köra med den på bordet så här? För det är inte bra för hygienen, kan jag tycka. Ska jag köra i glaset? Absolut inte. Ska jag köra det här i kanske? Det väljer du helt själv. Ja. Men det som är på bordet ska användas. Och som sagt, det finns mynta så det räcker. Ja, men det gör det ju. Kasta i lite blad där och så vidare. De har lärt sig nu med tiden. Alltså jag trodde det här var en sån här... Jag behöver inte gå in på detaljer vad jag har gjort, kingen. Jag har gjort en massa fula dumheter i mina dagar. Med mynta. Alltså du vet, shakeat det och du vet, hällt i det, du vet, alltså direkt utan att sila. Okej, nu ser jag att det ligger en sil där, okej. Men man lär ju sig av sina misstag, va? Så är det ju. Men det är sant. Så, okej då, nu kommer vi till det roliga momentet här. Vad är det vi börjar med? Jo, det vi då vill ha... Vad är i glaset? Ja, det vi kommer då köra här är... Den var ju ganska stark, kände jag direkt. Nej, men vi ska ha en... Fyra. Fyra, okej. Okay. En fyra mörkrom. Smask där, ja. Sen kommer vi då köra på en tvåa citron. Och vi kommer att köra på en... Det är en tvåa också. En tvåa där med. Det är en tvåa fyra, med. Fyra, två, två. Ja, exakt så. Jag jobbar. Måste möta det söta och sura. Ja, vet, och, exakt. Ja, ska gifta sig. Det ska gifta sig bra. Precis, exakt. Det är så här. Det är som handen in the hands, så att säga. Ja, det vi då vill göra nu här helt enkelt, det är att vi ska i med lite is. Okay. Självklart. Vi har knappt något is kvar. Vart är skopan? Där är skopan. Jag såg den knappt. Vi vill ju ha en kall drink, eller hur? Ja, men det vill vi ha. Vi vill inte ha en varm drink. Det vore ju skitäckligt. Bam! Smack på det. Shake it, shake it, shake it! Ja, för fan. Lite La Cucaracha vibe, så du... Ja, exakt, ja. Det vi då kommer göra här nu, kingen, det är att vi kommer lägga den där och så kommer vi köra så här. Okej, okay, kingen, jag ser dig, jag ser dig. Kolla vilken jävla barkan jag har blivit! Jag har steppat upp med åren. Alltså, jag borde nästan få så här examen godkännande snart. Ja, det är nästan som att jag ska göra så här examensintyg till alla. Ja, nej, men verkligen. Ja. När det väl är dags. När det väl är dags. Ja, för nu kanske inte så riktigt där. Så kommer folk få examensintyg. Ja, nej, men precis. Ja, varför är du inte liden där? Det är för att man inte ska skaka kolsyra och så vidare. Så det vi då kommer göra här nu är att toppa lite grann här. Med lite... Någon lökig champagne här. Lökig, förlåt, kanske är nice. I don't know. Who am I liksom? Who are me? Ja, du förstår. Okay, ja. Exakt. Så, yes. Nu är då sista momentet kvar här då. Och det är ju den här jäveln. Livsfarlig. Den här måste man ju då tänka. Vad är det för jävla color jag har fått på min? Två droppar där. Blanda runt. Lite sådär. Kör en till. Ja, det kom typ en och en halv droppe till. Jag kommer smaka av den här. Smaka annorlunda. Smaka lite annorlunda. Jag ska inte ljuga. Det gör den. Jag kommer lägga ett blad där. Jag kommer säga finito. Den ser värre ut än vad det är, faktiskt. Den var lite bitterare. Den var alltså, inte dålig. Den är inte, nu kanske den inte den var exakt så som den skulle vara. Den men det var fan inte dålig. Den är inte dålig. Nej. Det kan jag säga. Den är inte dålig. Nej. Men jag tackar så mycket. Ja, den tackar. Är inte dålig. Jag kan ju säga att Datsy är helt hemsk. Ja, han är helt jävla hemsk. Alltså, otroligt hemsk verkligen. Ingen hundra gubbe där. Nej, ingen hundra gubbe där inte. Men jag tänker jag står kvar lite. Okej, okay, absolut. Jag tänker att du vill hjälpa mig att städa eller ska nej, jag bara... absolut inte. Ja, men jag tänker så här. Det var ändå två personer som var jävligt nära, skulle jag väl säga, med själva drinken. Sjukt nära. De gjorde jävligt bra. En var ju helt jävla bedrövlig. Han borde låsas in på livstid. Lifetime. Lifetime. Prison borde han få. Bara bakom galler sådär. Bakom galler, ja. Men det ska bli intressant. Jag tänker att jag ska hämta in de andra boysen och så ska vi snacka ihop oss. Det är bra. Det är bra. Hej!
Ha hur fan man kan göra det? Människan är inte längre vid liv. Nej. Personen åkte inte sjukan direkt efter det. Det fanns en person som hade kunnat vinna hela det här. För att han satte allt perfekt. Och det var Anton. Nej. Jo, han satte allting perfekt. Men sen fuckade han ur. Det är sant. Jag körde. Du är sjuk. Men vad hände här? Så här jag ville bara spicea till. Han gjorde allt perfekt. Han glömde att skaka. Så hade han skakat och inte... fuckat ut ett tag. Ja, han hade vunnit. Jävlar. Aha. Så här lägger till, Mr. Tough Guy. Vem är the winner winner chicken dinner? Alltså, det är ju en till runda efter det här. Ja, jag vet. Och där får man två poäng, eller hur? Ja, man får två poäng. Ja. Det är Anton, det är inte du som vinner. Det är Quail och Huncho. Du hade kunnat vinna utan problem. Den här är jävligt svår faktiskt. Vi alla hade ju i princip samma, egentligen. Alltså. Ja, alltså i princip. Men jag tyckte så här, vissa hade lite extra så här, spice som de la till. Easy-glaset. Ja men typ det, så här, alla la ju bara ner sin mynta. Vissa personer tog myntan och så här, bam, aktiverade den, drog runt, smack ner där. För att få de extra aromerna. Jag kommer bara ge poäng till en person. Den personen ger poäng till, det är faktiskt Linus. Fan! Yes! Jag visste att den här lilla swipen runt och det. Men nu boys, ska ni göra en egna? Nu kan du dra härifrån, kompis. Lyssna nu, vi är i Göteborg. Ja, det är sant. Vi håller inte på med sån här grejer. Nu sitter inte jag och pratar ner Stockholm, absolut inte. Lägg av, sluta äckla dig hela jävla... Nej men... Ja, men drick lite, ge pojken lite champagne. Ja, okej. Okay. Ja, så. Vill du ha lite Morgan också? Nej, ingen Morgan. Vill du ha lite Morgan? Du är äcklig, alltså. Du är ingen dumpa, jag säger det. Vad snackar du? Nikolas. Du kan inte snacka skit om Nikolas. Nikolas! Det är bra årgång faktiskt. Det är ju för fan... Är det 73? Ja, det är en 20. Åh, smaka gräsmatta. Ja, det är riktigt trevligt med gräsmatta. Så här lägger till, det är dags för våra egna drinkar. Bestämmer. Här får vi två poäng, den som vinner helt enkelt. Den som gör det bästa. Linus har tre poäng, jag har två poäng. Ni har två, ni har noll. Ja. Så tyvärr kan inte någon av er vinna. Det är lugnt. Jag är bäst på men hur som helst. Någon av er kan ju komma på en delad andra plats. Absolut. Som, alltså Anton eller Kåre. Det är... Men va? Och du kan vinna. Hur tänker du då? Jag kan vinna och du kan vinna. Ah, ja. Nej, du tänker lite knasbollet nu. Tredje plats. Någon av oss kan vinna på tredje plats. För jag kommer ha noll poäng. Vilket innebär. Jo, men får ni två, han har ju två. Då kommer ni på en delad andra plats. Och då är vi tillbaka med en helt ny video, ny drink. Idag ska vi göra en drink som representerar Göteborgs edition för Kasper. Så här lägger till, vi har en sån här ananas. Vad är det sjukaste jag har sett, den bara slicades. Åh jävlar vad nice det såg ut. Ja, det där är nice. Så gör vi så här. Så här. Jättebra. Det här är egentligen bara för textur. Texturen är väldigt viktig i den här drinken. Att det ska liksom bli lite... Det ska bli nice. Nice som fan ska bli drinken. Men vi hämtar en sån här. Men vad fan? Max. Buffalo hot sauce. Vi snackar om textur. Det ska kännas i liksom munnen att du har någonting gött där liksom. Det ska kännas i munnen, det ska kännas skönt. Och alla vet ju också för en del hemligheten om ananas. Du får fina pH-värden. Är det så? Jag vet fan. Sådär. Jättebra. Och nu börjar vi sprita. Vilken har mest sprit i sig? Vad är den här sjuka jäveln? Här. Ni ska veta namnet på den här jäveln. Buffalo King Kong. Då börjar vi närma oss klara. Nej, just det. Fan, jag gjorde fel. Så. Så. Sila den först. Nej, just det. Fan, jag behöver den här. Åh, jävlar. Vad här har vi den där? Så häller vi över det så här så att det blir fint och fint och fint. Så Kasper får en viktig jävla smakupplevelse, kan jag berätta. Så, nu ska vi lukta lite. Ohoho!
Skiddy dub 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 dub, yes yes yes! Det är viktigt att minska trycket på drinken. Låta den lugna ner sig. Får den att se fin ut också. I forgot. The secret ingrediens. Ingrediens. Kaoba. Ostsnus som är King Kong. Nu just nu så håller vi på att ta ner ostsnusen, inre pulver då. Ja just det, för fan soldär kan jag inte skaka. Ja, så där någonstans. Very close. Det där var väldigt nära, mina kära vänner. Nu. Och där. Men sådär. Vet du vad? Jag har inte ens försökt göra den här bra. Det här är för att Kasper är en riktig jävla snake när det kommer till det här. Han ger mig bara skitbetyg. Så det här, där förtjänar han. Nej, här borta. Här borta. Här borta är jag. Här. Nu kommer jag här från hästpoolen med dompaväskan och allting, och det är dags för mig att göra min legendariska sista drinkvideo här. Eller sista drink blir det ju egentligen, men nu ska jag hoppa ner från den här jävla hingsten och köra egentligen. Så vi syns in i baren här. Åh jävla helvete, åh jävla helvete, nu jävlar. Ja. Tack gubben, tack. Ja, du, bra drink, kingen. Som ni såg har jag med mig mitt hemliga vapen i den här jävla väskan, så jag tänker vi knäpper upp den här jäveln. Den är så vacker. Den är så vacker. Det jävla så vi poppar den jäveln. Där har vi den, redo. Nu vill jag göra en drink som jag bara liksom kör. Kasper, den här är din favorit. 1 2 3 4 5. Nej, det är 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33. Da, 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 da. Där har vi den. Oh. En till där, en till, en till. Oj, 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 massa till där. Det känns som att man blir helt galen att göra den här videon. Som vanligt så har inte jag någon riktig plan på det här. Oj, oj, oj. Allt gick ju helt katastrof, precis. Oj, oj, oj. Det här är så kul. Det här är så kul. Kör lite så, kör dubbel upp. Ja, här har vi min bubbel. Där har vi. Så kör vi en liten lätt sån här. Så. Och här har vi en alakrelis. Right, kära tittare, då är det dags. Jag kan säga att det här batteriet är det äckligaste jag sett i hela mitt liv. Den här mattan ser ut som någon har spytt ner. Isen kommer jag inte kunna använda. Hygienen är ju, den är ute genom fönstret nu. Så jag tänker att, jag vet inte. Alltså om man kollar på de här två. Fan vad äckligt. Okej, jag känner så här. Eftersom att jag och Samuel har liksom båda en chans att vinna. Så känner jag att jag kör någorlunda seriöst. Jag ska försöka göra en god drink till Kasper. Hade jag liksom varit i samma position som dem hade jag också gjort något riktigt kul. Men jag känner ändå att nu finns det chans att vinna och då måste man fan ta den. Frågan är vad vi ska göra. Ja, schysst liksom att de, schysst att de diskar de här efter användning. Det är ju jättetrevligt. Jag tänker att vi ska använda oss av en shaker. Kör en sån här liten koning. Jag tänker att jag vill testa någonting lite fruktigt på något sätt. Så då skulle jag vilja använda mig av ginen. Och vart har vi verktygen? Så vi kör en fyra gin. Fel jävla mackapär. Sådär. Det är som att rimma glasen. Det smakar lite gott kanske. Okej. Så vi har lite gin där i. Vi har ju lite ananasjuice här som jag tänkte på att ingen har använt. Så vi kör någonting i stil med lite ananas. Vad var det här för någonting? Jag tänker att vi tar och provar lite. Ja, men det här var ju skitgott. Den två åren där. Smakar lite kola, typ.
Så här cola godis. Ganska god faktiskt. Ska vi ha någonting annat? Vi har ananas i goalet. Ja, men vi skickar ner lite sån här. Lite sockerlag. Åh, oh, fy fan vad det luktar äckligt. Det här kommer inte bli gott alls. Vi kör ner lite mer. Så vi shaker upp den här motherfuckern. Vi får köra en dry shaker då, för att vi, om jag använder isen så är det ett riktigt jävla hälsobrott. Men det här luktar faktiskt inte så illa om jag ska vara helt ärlig. Men den här är ju också helt liksom, det är ju nog jävla... Det ser ut som pollen. Städa efter er. Kolla den här, vad det blir för färg på den här. Så tänker jag där också att man kanske vill toppa med lite kava, det kan ju vara gott. Låt oss prova lite. Nej, den här var fan inte jättegod alltså. Vi testar att köra lite champagne på toppen där, kanske blir trevligt. Få lite bubbel i det hela. Så där, lite snyggt på så där. Och där har vi en pineapple champagne fusion King Kong pling plong. Jag tror faktiskt att den här blir faktiskt ganska bra. Den kommer garanterat smaka bättre än de där två. Men det här var ingen höjdare. Beställ den inte på klubben. Men vi kör på den här jävla. Här är jag. Hörrni, nu är det dags. Nu är finalen. Så jag lägger till. Jag är... Linus har 3 poäng, jag har 2 poäng. Jag kommer faktiskt gå för att vinna den här. Jag har sett lite vad Korra har gjort. Vad Anton har gjort. De två är ju 0-poängare. De har gjort sitt helt enkelt. Linus tror jag faktiskt har gått för det. Men han ska fan inte få vinna det. Så jag tänker att nu ska jag plocka ett glas här. Bam. Let's go. Då har vi glaset. Så. Det är typ ingen is kvar. Men det finns ju lite här. Inte så jävla noggra. Vi hittade lite King Kong där. Det kan vi faktiskt använda för att få bort vattnet, va? Sådär. Det var min big brain of the week helt enkelt. Nu kommer vi knappa en fors. För att göra det enkelt för oss. Nu ligger en liten grönsak där, det ser jag. Den vill vi typ jättegärna bli av med. Och det ligger någon annan grej. Vad fan har hänt? En liten brun grej där. Hur kan vi då göra det här godare? Eller godare egentligen bara... Så att han får inte förstå att jag bara tagit en fors upp. Så det vi då behöver här är kanske lite juice. Lite pineapple. Kan vara trevligt. Kan det vara gott med det här? Kan vara. Gör så här. Ja. Ska testa Linus. Så att den inte är för lik. Nej, den är verkligen inte lik. Fundera på om jag ska... Gör den här. Oops. Nu har jag då förstört lite med Linus drink där för att rädda mig själv. Och det är så. Det är, i slutet av dagen handlar det lite om. Och vill man vinna så får man göra allt för att vinna. Jag kommer faktiskt toucha lite mynta nu. I slutet här. Bara för att aktivera myntan. Så drar vi runt lite så här. Sugrör. Blanda runt det. Skit i den här jävla hygienen. My people. Vi är klara med vetodrinken. Välkommen till baren. Nu är det vi som är bartenders här idag och du som ska få smaka på vårat. Det här är ju vårat favoritmoment skulle jag säga. Ja. Eller vad tycker ni grabbar? Alltså, det här är bland det roligaste som finns. Alltså på riktigt. Ja. Det här är toppen av vår humor. Ja, men verkligen, jag älskar det här. Oh, jättekul, jag ser att ni har använt salt. Det har faktiskt inte jag gjort. Nej, inte jag heller. Ja, någon har gjort det. Okej, inte jag heller. Ska du det ska... bara kom hit, men ingen använt det. Nej, ohoj. Okej, du ska gissa vilken som har gjort vilken. Och sen ska du ge en ärlig klunk. Och en ärlig review. Nej, jag jo, en ärlig klunk. Nej, en ärlig klunk på varje. Ja. Ja. Jo, men det här... Jag kommer dricka som jag dricker. Okej. Okay. Jag har suttit där borta och kollat på YouTube. Och så har jag hört alltså folk står här och så här alltså som att de spyr. Och därför står de här och bara ta en ärlig klunk. Ja jo. För jag vet inte vilken det är. Det kanske är fler, men ingen här kommer ta en ärlig klunk av den. Kan du inte gissa vet du, vem som är vems först innan du svarar? Vänta. Det här luktar ju könsorgan. Oh, what the
fan? Den är skitnice. I tomatjuice eller? Den här ser ju bra ut. Det är en härlig färg på den. Åh, oh, det är angostura och tomatjuice. Åh, oh, vad är det här? Fy fan. Och det här är bara angostura. Det här är bara angostura. Ja, ah, jo tack. Fan, lukta här. Åh, oh, fy fan. Det var lite grejer. Åh. Lite fan glögg. Det här är bara angostura. Det är alltså... Oh! Oh! Vänta! Oh! What the fuck? Det är typ sörre i den här. Nu letar du fel på alla. Nu letar du bara dåliga ananas. Grejer, Anna. Ja, för du är sämst. Nej, nej. Okay. Det är ananas i den här. Det här är bara angusturbiter. Det här luktar tomatjuice. Nej, det här luktar... Det är fy fan. Åh, oh, jag ryser i kroppen. Och ärlig klunk på alla nu. Ja, men en ärlig mun i alla fall. Du får inte bara så här nibbla som du brukar göra. Så här. Nej. Utan bara tar vi en liten mun. En mun liksom. Kom igen nu, vi sätter respekt tillbaka här nu. Ja. Vi har ju smakat dina drinkar varje gång. Ja, men ingen spyr. Och sen att ni är bara sämst, det är mitt problem. Nej, nu kör vi här. Oh, vad äckligt, vad äckligt, vad äckligt. Ja, ah, okej. Okay. Jag tror ananasen, alltså så här, jag tror typ den där i Linus. Ja, alltså fan, det här är typ Anton. Korre. Och sen tror jag typ Samuel. Åh, oh, alltså det, nej! Den här! Alltså, du gissade rätt, du gissade helt rätt. Ja, du gissade helt rätt. Ja, helt rätt. Åh, oh, jag vill inte. Alltså den här vill jag verkligen inte. Det ser riktigt nice ut. Kör nu, det ser ut som ett chillat labb. Fuck me alltså. Åh, oh, alltså någon har ju, du har ju spottat det. Vadå jag? Ja, det är inte min. Nej, det här var Corre, så det här var Dats. Yes. Just det, det här var Samuel, det var Linus. Ja. Jesus! Oh. Cornelis och Dats. Ja, nu va? Du sa fel. Nej! Jo, men... Ja, Cornelis. Ja, ah, jo, exakt. Ja, ah, exakt, och han sa fel. Ja, exakt. Direkt nu. Exakt, det är rätt nu. Fuck me alltså, fy fan man är. Här smakar du! Här smakar du! Du smakar inte! Det är inte det! Det där touchar min tunga, mannen. Det smakar. Du har typ tabasco i skiten. Mannen, nu går du och smakar på riktigt. Allt som är här har han använt. Det var ingenting på sugrör. Det där är BS. Jag hade fastnat här. Jag fattar att du är rädd. Jag fattar att du är rädd. Nej, jag drack. Det kom på min tunga. Bullshit. Men det hade ju färgat sugröret. Jag hade färgats av. Nu tar du en klunk. Ta en klunk nu. Jag kommer inte ta en klunk. En sipp. En sipp, absolut. Vad för fan. Oj. Jag såg inte ens vad du gjorde med. Nej! Tacka gud att du inte såg vad som hände här bakom alltså. Vadå? Det är, jag beställde en extra grej på Max Burgers. Det var buffalo sås. King buffalo. Det är buffalo sås. Jag trodde det var den värsta. Ey, what the fuck? Men, det var också lite ostsnusigt. What the fuck? Ey, man, det brinner på mina läppar alltså. What the fuck? 1-10 på den här då. 1-10. Alltså för fan, alltså jag... Alltså det känns ju att dricka... Alltså nej man, alltså hade jag svalt... Alltså jag är ambulans och så... Alltså det är akuten man. Alltså grejen, jag tänker att jag bockar av de två sämsta. Ja. Och du är nummer två då. Oh, alltså det är så mycket angustura, det är helt sinnessjukt. Det här kommer jävligt gott. Oh. Det är julafton. Jag tror den här luktar värre än vad den smakar. Ja, ja. Jag tog inte ens på det, det var inte så illa. Mm. Den här kan du svälja. Ja. Nej. Nej. Oh, där jobbar sig uppåt. Oh, oj. Oj. Oh. Vad fan, du fyller ju hela jävla... Det var som att få en glögg. Käft i munnen med... Ja, men det är ett halvår kvar till jul. Så det är... Har man det där i glögg, det måste man nästan ha. För det är ju det smakar glögg. Ja, det smakar ju verkligen. Det smakar sån här, du vet man kan trycka in i apelsiner. Det luktar sån här. Ja, du vet vad jag menar. Ja, man trycker i apelsiner. Det är typ exakt så de där. Jag visste inte att den var så stark. Är det alkohol i den där jävla? Ja, det är fan 44,7%. Jag tror också det bara var lite. Nej, jag tror det var en sån smaksättare. Ja, men jag fast då köper den på bolaget. Men jag trodde det var typ så här bara någon minimal procent. Fy fan. Ja, det visste jag inte om. Nu kommer det vara, nu kommer det vara gott. My bro. Ja, du kan säga bro. My bro. My guy. My guy. My guy. Några av de här är mina drinkar i alla fall, det kan jag säga. Nej. Vadå nej? Ja, ni sa att jag hade rätt på alla. Lyssna nu,
Han snackar så mycket fuck-go-go. Fuck-go-go-go-go. Ja, forgot. Nej, men det som är kvar är gott. Forgot the fuck. Ja, vi kör på pineapple kush här eller nåt. Ja, det verkar gott. På riktigt gott. Det är gin, ananasjuice. Vad fan står han och kräks för? Han kräks inte. Skämtar du med mig? Alltså jag är helt seriös. Alltså jag hade i munnen, jag svalde. Jag känner när det kom här, det började fräta. Alltså det började fräta. Ja, men det är ju nog, då är det nog fel på dig. Nej, my bro. Vem som var det? Min! Ja, då är det min sista då. Det är min sista, försök inte hålla på där. Ey, men jag ser, ey, det här ja. What the fuck? Ja, det där ser ju ut som att nej, du har alltså mixat cheeseburgare med spya typ. Ja. Ey, nej, alltså jag... Men den här lyser säkert i mörkret. Ja, det gör det. Alltså jag tror inte alls. Alltså det där, det kan vara typ sjukaste jag någonsin har smakat. Jag tog en prisen, jag tog en fucking prisen bara. Ja. Jag kan säga såhär, ingen har sett när jag har gjort den här. Jag tog helt själva när ni satt där borta. Ja, det är bra. Tack. My guy, slicka mer röv, slicka mer röv Samuel. Det här förtjänar du King, det här förtjänar du. Det här förtjänar du. Det var schysst, eller hur? Det var ändå god. Tack. Ja. Tack. Ja men ta lite mer. Tack. Ja. Vilken röv slickare. Tack. Om jag har gjort kalkylatorn själv här. Ja, då har vi en vinnare. Det är första vinkvällen. Ja, grattis. Jag tror det är första gången. Och jag vill bara påpeka så här. Anton här, du representerade ju GBG då. GBG, vet du vad? Jag är riktigt jättevågare. Jag hade sänkt mig. Noll poäng! Det finns inte. Det är bara lite buffalo-kingen. Ja. Alltså det är sjukaste jag har druckit. Nej, nej, nu kickar jag in. Ja, kom igen, Dats. Du har det här, du har det. Han är Dats, han har cash. Han är Dats, han har cash. Han är Dats, han har cash. Han har cash. Åh, jag vet hur du mår. Jag vet hur du mår. Öga! Jag spottar i det här vattnet och det är bara klumpsar upp i ögonen på mig. Nej, men vad fan det händer? Du vet vad vi har gjort här i då? Det är ju för fan allt möjligt där. Allt möjligt där nere. Åh nej, Dads lever. Det var inte hygieniskt här nere kan jag säga heller. Det ligger ju lite mynta och King Kong och lite angstur och bitter och sådär va. Ja allihopa, det var allt för den här gången. Jag hoppas ni har gillat att kolla på det här. Och helt ärligt, i det stora hela, förutom sista runda Kasper, har vi blivit bättre? Det skulle jag säga. Ja, det är så? Ja, alltså, vissa har blivit bättre. Och vissa, det känns som att vissa har gått tillbaka. Okay. Men jag tänker så här, i nästa drinkduell så kommer vi göra att det kommer inte vara en som vinner. Utan det är den som presterar bäst kommer få ett intyg. Ett intyg? Ja, oj! Och jävlar! Ja, så kan vi söka bort den, jag får riktigt. Det luktar också. Shit, den här käften där, det bara luktar. Ja. Hur som helst, det har varit jävligt kul. Tack till Portisolei. Och glöm inte heller den 10 augusti. Då är vi här. Då smäller vi. Då fäster vi. Som fan, det kommer bli kul som fan. Så glöm inte att köpa en biljett om du inte redan har gjort det. De första 500 får du för 149 spänn. Yes. Det är gratis i princip. Ja, men det är nice, det är nice. Var hittar man biljetten? Ja, men det är en länk i beskrivningen till biljetterna. Så in där och om du inte hinner köpa bland de 500 första så kommer du kunna köpa plats och det kommer bli dyrare. Men vi ses där 10 augusti. Det kommer nice som fan. Hej på er. Där ligger till kingen. Lepan. När du satt där borta då tog jag sura biten och dunkade i lite här. Vet du vad som hände med det? Nej. Under. Din jävel. Under inspelningen. Jag lade salt också. Jag fors och pineapple. Och lite mynta. Så det är sabotage. Ja men gjort alltså så här. Gjort det gjort. Vigen är över nu. Ja, vigen är över. Ja, nej men du gjorde det på riktigt. Det var bloopers. Vems var vems? Man kan inte känna det eller?